Så Mackan fuckade upp, kan vi börja med. Så att vi har suttit här och pratat skit i typ en halvtimme. Och Mackan har liksom glömt att trycka på inställningsknappen. Och det är första gången det har hänt. Så vi förlåter dig, Mackan. Det är ju helt okej. Men idag har vi en gäst. Och den här killen har jag följt under väldigt många år. Men jag har inte pratat med honom speciellt mycket. Men jag har sett att han är en av de här få killarna som har följt med från relativt ung ålder fram tills nu. De flesta har tappats av, liksom droppat av under tiden. Men den här killen har stått kvar. Och han är yngst i podden. Han är född 00. Och vi har Martin med oss. Välkommen, Martin. Tack så mycket. Kul att vara här faktiskt. Det är poddebut och grejer. Så det ska bli kul att se vad det här blir. Det vet du, Ludde. Vi är podd... alltså vi tar ju poddar, eller människors oskulder i poddar. Ja, det brukar jag säga det. det rullar nu. Det rullar nu, så att säga. Ja, så, nu är det fan full fart. Martin, du är ju en Atron-atlet också. Men innan vi börjar totalt spåra ur här, så hade det varit intressant att få en liten backstory om vem du är. Mm. Så man får lite kunskap om vem du är som person då. Så ja. Som sagt, du är född 00, så du är 21 år idag, antar jag. Om jag inte fel. Ja, snart 22 faktiskt också, så det börjar gå ut för, som man säger. Nej. Det börjar gå ut för. Nej. När började du träna? Jag började träna rent, om man tänker kroppsbyggning eller träning på gym, då började jag när jag var 15 faktiskt. Men annars har jag hållit på typ så här med simning och sånt när jag var yngre, men sen tog jag ett break när jag var typ 11-12 där, för det var då man skulle börja tävla och jag ville inte tävla då. Jag vet inte, jag tyckte det var kul att simma och sådär liksom, hålla på. Men sen började jag träna och det var egentligen så här, ja, farsan sa, men fan, ska du inte med och gymma lite? Det är inte kul att sitta där och spela kod hela dagarna, det är inte så jävla bra för kroppen liksom. Så då följde jag med till gymmet, vi körde något pass i veckan och det var egentligen bara mest vanliga maskiner, kan man säga. Det var ju liksom ingen bänkpress, knäböj, utan det var, tänker liksom en maskinpark, ganska bra måste jag nog säga, lära sig utförandet, och så gjorde man det en gång i veckan. För jag minns så väl typ när vi höll på kanske ett halvår, då gick vi fram till en på gymmet, för det var ganska udda att se folk i min ålder på gymmet då, det var mest äldre på det gymmet. Och då frågade vi, får han gymma själv liksom? Och det var egentligen då det började det hela. Då gick jag ner till friviktsrummet, vet jag. Och det var där jag började elda på och började bygga upp liksom, vad ska man säga, en fysik liksom som var okej. Men något tanke på att kanske komma dit jag idag fanns inte, utan det var väl egentligen mer bara en rolig grej egentligen. Man prövade på allt det mesta och så steg för steg så har man kommit hit idag. Man har varit på olika gym, prövat olika stilar, så ja, det är väl lite kort och gott, men ganska... Så det började hela. Ja. Men när du började, eller innan du började, har du varit en liksom... Du sa att du var väldigt aktiv också innan. Ja, delvis. Var du lite så här... Var du väldigt smal innan du började? Eller hur liksom var kroppen? Ja, jag var rätt smal innan. Alltså visst, om man kollar lite kan man väl se att alltså, visst, det är väl okej i festen och allt så där. Men för jag var ganska skinny. Men alltså, det, man kunde aldrig tänka sig att den där snubben kommer bli någon grov snubbe. Liksom. Jag kanske vägde 60-65 kilo när jag var 15. Jag var alltid minst i klassen. Och ja, ja, det tog ett tag innan jag blev lite längre också. Så att jag har ju alltid legat lite... Ja, jag har varit lite, inte utanför rent socialt, men liksom, rent fysiskt har jag aldrig varit det, liksom, bland och bättre. Visst, jag var väl väldigt så här... snabb kanske man kan säga, och det blir man ju såklart när man är lite kortare, men, eller kortare, lite lättare såklart, men mer än så har det inte varit. Så vad har vi för dagsvikt på Martin och längden då? Längden 1,74 1,75 där, så ja, det är olika när man mäter, ni vet. Och jag håller på att säga ålder, men vikt 110-111 kilo, jag tror det var 110,9 i morse. Och ja, massa Martin. Finns. Martin, ska vi krocka snart eller? Ska vi gå upp mot varandra och stånga snart? Ja, jag vill göra det mot någon. Alltså, bara kötta på. Är det dags att ställa upp och tävla snart? Nej, eller alltså ja, fast ändå nej. Alltså i så fall blir det faktiskt till hösten nästa år. För jag kom på att tänka, jag snackade med en polare. Jag kommer ihåg att vi snackade lite om att det kanske blir tidigt nästa år. Men jag tar ju examen i
på universitet och så och skriver C-uppsats. Att ligga då på låg carbs kanske blir lite dålig timing. Gör inte det. Nej. Gör inte det. Nej. Jag har hört att keto är skitbra för hjärnan. Ja, exakt. Man blir väldigt produktiv sen. Eller? Nej, ja, så att, jag vet inte. Jag tänkte på det hösten. Ludde, ska du också tävla nästa år? Kanske. Kanske. Och nu när jag varit på tyngre i helgen så... Alltså, suget finns där ju. Det är vad jag tror, ja. Det är livsfarligt. Det är livsfarligt att gå på tävlingar. Och alltså, motivationen man får efter är ju enorm. När man träffar alla som är där och kollar på de som tävlar. Oh, ja. Tänk om vi skulle få ihop ett gäng som körde alltså, typ runt samma period nästa år. Fan vad mäktigt. Där man kunde, alltså, och sen så på det så... Ja, men så planerar man in typ vissa helger och sånt där alla åker runt till något ställe, alltså kör massa meetups och sånt på typ dieten. Alla är, alltså, är ändå på diet, så det är inte så att man går ut och... Försök att få mig någonstans på diet. Jag kommer inte... Då kommer okej, vi, ja, precis, jag tänkte på det. Alla sticker till Ludde. Ja, vi får dra upp dit. Var är du bor nu då? Norrland? Nej, norr om Stockholm. Det är i så fall Mackan som bor uppåt bland isbjörnarna. Och jag måste så långt ner alltså. Du börjar träna ändå. Jag vill ändå ha lite mer story här. Hur kommer du till punkten att gå från 65 kilo till att väga 110 kilo? Alltså det är något som sker under den här 5-6 årsperioden där du bestämmer dig för att nej men fan jag vill inte... Det är fan 50 kilo. Ja, jag vill inte slå Jeff St. Paul så längre utan jag vill... ställa mig som the big black Ronnie Coleman och slå most musculars. Ja, det är en ganska bra fråga egentligen. Nej, men allt handlar egentligen om att jag har alltid varit väldigt så här tävlingsinriktad. Jag ska alltid liksom ge hjärnet om man säger lite enkelt. Så jag började egentligen sätta ganska enkla mål. Bara, ja, men jag ska upp till den vikten innan den tiden. Och så totalt det står jag i gymmet liksom. Och... liksom det ledde till det ena till det andra att man börjar få in det här, att gå till failure, lära sig hantera den smärtan om man nu får säga så, och behärska det och verkligen ta det så långt man kan. Man kör mycket compounds. Jag vet när jag bytte gym första gången, då började jag kötta på knäböj, så det tog inte lång tid innan jag var uppe på en okej siffror. Likadant mark började man kötta på rätt bra, och detta leder ju såklart, det vet vi båda, eller vi båda, vi alla tre såklart, att här kommer du packa på dig massa. Det som ni säger, compounds är det som ger i början. Och även bänkpress började köras. Dock inte så mycket, det var mycket hantelpress från min sida. Och mycket i axlar också. Jag vet att jag själv blev väldigt mycket stark i axlarna än i brösten. Vilket kanske är lite udda. Men så var det, så att jag byggde på mig rätt bra där. Till slut kom man upp kanske till 80-85. Och när jag räknar på det nu i efterhand. Jag gick nog nästan upp en... 8-10 kilo per år, mellan 17-20. Och jag hade som ett mål när jag liksom var kanske 18, att när jag väl är 20, då ska jag väga 100 kilo. Jag ska ha veins och jag ska ha abs. Kanske inte att det är tävlingsform, men detta ska i alla fall finnas. Och det fanns runt när jag var 19,5 där. Men jag kommer ihåg det, du hade, alltså tiden du har hållit på är ju inte egentligen super, super länge. Men nej, du hade ändå rätt bra fysik, för jag vill minnas att jag såg dig när jag var typ 18 eller något, när du var 18 och du la upp bilder och du såg fan, alltså redan rätt, alltså man såg att det fanns mycket potential här. Men att träna på det sättet och allting, och så, nu är en lite djupare fråga. Vad driver dig? Alltså har du något speciellt som gör att du kan, för du pratar om att gå där till fail och allting. De flesta jag pratat med när jag kommer till det, de är ju lite knäppa på något sätt. Inte alla, men många är det. Är du lite knäpp, Martin? Jag skulle ljuga om jag sa att jag inte var det. Alltså, man blir ju lite psykopat när man håller på med det här, men man får göra det på en behärskad nivå, och det är väl det jag har lärt mig med tiden, men man är ju lite sån att ska man, framförallt ben, var ju de tuffaste passen, så att då får man nästan driva fram som en inre, vad ska man säga, som ett monster liksom, att verkligen kunna lyfta upp de här vikterna. Och sen vet jag inte riktigt vad det är så som driver, så
det är väl mer bara att jag vill lyckas med det här så fort som möjligt. Det är väl liksom suget efter att kunna uppnå vissa typer av resultat, exempelvis suget att kanske kunna knäböja 250 kilo som gjorde ett tag, att lyckas med det och verkligen vilja få det så snart som möjligt. Det var liksom med det. Det är inte så mycket att det har hänt massa grejer som det är för vanligt för många. Jag kan nog relatera till det, för att jag är samma sak som dig. Jag ville typ bara, jag hade liksom så här, visst man har, alltså det är ingen ny perfekt, men det finns alltid saker och ting i bagaget, men som kanske inte är så djupt som många kanske har som använder det i sin träning, utan att jag relaterar nu mer till dig att jag typ så här, jag vet inte, du vet så här, jag tyckte att det var nice att vara lite outsider kanske typ i skolan, att kanske vara den som den enda på hela skolan som typ böjde 180 eller alltså så här. Alltså kolla där kommer han liksom och bla bla, alltså sånt skulle typ driva en, att jag ville bli bäst typ, that's it. Och jag gör vad som krävs för att ta mig dit. Sen var jag lite sån att de som var i min ålder, eller egentligen inte de som var i min ålder, men vi leker med tanken att när jag gick etta på gymnasiet, de som jag såg gick kanske i trean på gymnasiet, alltså rent åldersmässigt via Instagram. Deras PB skulle jag slå mycket tidigare än de hade gjort det i sina karriär. Liksom. Så man kan säga att det drev upp mig liksom bara, fan jag ska vara bättre än dem när jag är i deras ålder. Jag ska vara större än dem. Jag ska lyckas med mer än dem när jag är där. Liksom så här, allt sånt där, det är också eldade på mig. Liksom så här. Och när man går på gymmet, bara, fan han är större än mig. Jag ska vara större än honom. Liksom. Jag ska vara störst på det här gymmet. Mm. Jag känner igen det där så jäkla väl. Jag kommer ihåg det själv när man satt och kollade på folk på Instagram som var äldre, speciellt när jag var yngre. Och det var något med att veta att du och jag, vi är lika starka. Du väger 10-20 kilo mer än mig, samt att du är 2-3 år äldre. Det är så här, jag ville bara krossa folk, alltså alla, så bara, lyfta ner. Och det där enorma tävlingssuget att bara, det är nästan mer suget att, i alla fall för mig, var att liksom slå folk jämfört med att lyckas. Jag ville bara vara bättre än alla andra. Ja. Men jag har en kontofråga då. Om ni skulle tänka tillbaka till den tiden, har ni någonsin typ så här varit mer skadebenägna under någon period av er träning kontra hur typ vi tänker nu? För alltså vi alla, vi har nu tänkt exakt så som typ så ni säger, eller Ludde sa precis, alltså att man ville vara bättre än den personen tidigare, starkare, större, allting sånt. Så allt så ville man ju, alltså man hade ju inte den här träningsprogrammeringen som man har idag, eller det tänket ens. Så då var det liksom bara, imorgon på med 100 kilo på bänken. Fan, imorgon igen på med 110 kilo. Alltså det, så här, det var maxning hela tiden. Och de enda skadorna jag personligen själv haft, det är typ under den tiden. Jag köper det. Men jag gjorde mycket ändå som var typ, okej, min programmering kanske inte var optimal. Men omedvetet körde jag en progressive overload från att jag var 12-13 bast. Liksom. Jag slog alltså, även fast jag inte, ja, som sagt, jag la inte upp mina pass som jag gör i dagsläget. I knäböj hade jag alltid, jag la ju upp, alltså det schemat som jag pratade om här för någon podd sen när man så här vill öka styrka. Det schemat kommer från att jag var typ 13 och liksom applicerade det här på mig själv. Att slå PB i olika rep ranges hela tiden. Ledde det till mer skada? Ja. För att det, man fick, alltså man drev sig själv till en sån liksom adrenalinnivå att man kunde prestera så pass mycket högre än vad man kanske borde göra. Jag tror att återhämtningen inte fanns där. Alltså att du vet så att din programmering på den tiden inte är samma idag. Så att, jo, absolut. Alltså, det var du hann inte återhämta dig. Alltså så här kom ju skadan lite som ett så här brev på posten eftersom att du inte hade återhämtat dig från alltså föregående session. Till viss del, men samtidigt det jag fick ut från det jämfört med att jag inte hade gjort så mycket, alltså jag säkrade upp. Jag säkrade upp. Vi gjorde 4 set benspark när det kanske hade räckt med 2. Men för majoriteten, de kom inte ens i närheten av den typen av nedbrytning jag gjorde. Så även fast jag övertränade så byggde jag ändå mer muskler under den tiden jämfört med de som gjorde mindre, för de tog det aldrig ens till fail. Men jag såg en sjukt orolig studie om det här. De testade en MMA-kille
som slog just när vi pratade om styrka och sånt. Så han gick upp och skulle slå en docka bara för att veta hur mycket adrenalin och så här mindset när du går in i ett set gör. Han gick upp och slog en docka och han kunde leverera 600 pounds som det var i slag. Sen så tog de handen, samma kille igen, samma docka, men de hypade upp den här killen. Hans tränare stod och slog han, drog igång, han körde lite ammoniak i näsan, hypade upp han för att se vad han skulle kunna generera när han var mer våldsam och mer, hade mer aggression och mer adrenalin i kroppen. Och det var en tredjedel mer power i det. Men samtidigt, gör man det i alla övningar som jag en gång i tiden gjorde, så kommer skadorna som är på ett brev på posten på det också, för att du kanske genererar mer kraft än vad du borde om och om igen, och som du säger så var det alldeles för mycket volym på det, så att man bröt ner alldeles för mycket. Hade jag kanske gjort det endast på 5 set jämfört med att göra det på 20 set som jag gjorde back in the days, det är där jag kanske hade varit annorlunda. Ja, nej. Martin, känner du samma eller du? Ja, jag har haft jäkligt tur i så fall, låter det som. Jag har faktiskt aldrig någonsin skadat mig genom gymmet i alla fall. Jag har pushat vikter, pushat hög volym. Men jag har haft tur där, märker jag, nu när jag hör er berätta er historia. Jag har bland annat kört alldeles för tunga benpressar som jag nu i efterhand har filmat, så det är kul att se tillbaka. Men som jag aldrig skulle få för mig att våga göra med det utförandet. Inte ens på samma vikt som var på den tiden. Nej, det är bara sjukt, tänker jag, tillbaka att man klarade sig. Samt vet jag att jag skulle köra bland 10x10 och sånt grejer, böj, och sen skulle man in i benpressen och göra samma. Nej, fy fan. Ja, det är helt sjukt. Jag tror nu alla har varit där helt seriöst. Det här 10x10 och så kör man 3 övningar. Sen så kör man lite benspark också och lite local, alltså så här, helt jaga pump liksom. Jag och Benjamin brukade köra en grej på bensparken. Då brukade vi sätta upp, så vi började på typ 20 kilo. Så gjorde man 20 reps. Och sen ökade vi bara ett steg hela tiden. Så det kunde bli 20 set på den jävla bensparken. Och vi körde 20 reps varje gång. Du vet, det är 400 reps på en jävla benspark. Och du vet, de sista 4-5 seten, då stod vi och skrek på varandra och hjälpte varandra upp med i den positiva, och så fick man hålla tillbaka bara i den negativa fasen. Man bara slog den jävla muskeln så mycket det gick. Bra, lätt att återhämta den. Och det, alltså, man hade ju ont i typ 5-6 dagar, och sen så var det ben igen. Men fan, benen växte från det ändå, alltså. Det sjuka är ju att alltså, i början så tränade man ju med alltså, man gjorde ju så, man hade ju träningsvärk i en vecka, men man körde ben med träningsvärk, och sen så efter typ 2-3 veckor, ja, då hade ju benen anpassat sig, så att du hade ju typ träningsvärk i 3 dagar typ ish, när man körde det så frekvent. Så, ja, men, alltså, ja. Benen kan ta den, jag tror helt ärligt att benen kan ta den stryken. Ja, även om det är optimalt, så tror jag de kan göra. Exakt, det är det jag kommer ner till. Det är inte optimalt för vår återhämtning, vi ökar skadorna och allting. Men kommer benet bli större? Benet kommer bli större på de här sjuka passen om vi kan ta dem så långt varje gång. Kommer vi må skit? Alltså, jag kommer ihåg det själv. Man kom ju hem, och jag bodde i Märsta på den tiden. Och jag kom hem och jag la mig i sängen. Jag var så kallsvettig, nästan feberaktig. Varenda jävla benpass. För att jag hade liksom, det var sån jävla inflammation i kroppen ifrån de här passen. Men jag lovar att det byggde en del massa också att vara helt dum i huvudet. Alltså, jag kommer ihåg att jag typ så här, kunde vakna upp med lite så här ont i halsen. För att de sista seten då liksom man tog, alltså allt från kroppen skulle ut. Så, här, så man liksom andades och typ halvt skrek så hårt. Så att alltså, jag hade typ ont i halsen ibland dagen efter. Ja, men det var liksom så här, if it ain't broke, don't fix it. Det var mycket min mentalitet förut. Sen att det kanske, som vi säger, det är inte optimalt att göra på det här sättet. Men jag var verkligen i det tankesättet att if it ain't fucking broke, don't fix it. För benet växte, och det gjorde det. Men man var också tvungen att vara en maniac varje pass för att få det att ske. Jag hade ju mycket mer skador. Jag har aldrig varit så skadad som jag var när jag var 15-16 och tävlade i styrkelyft. Alltså aldrig, jag hade problem med både mina armbågar, jag hade problem med ryggen, jag hade problem med höften, jag hade problem med knät. Jag kommer ihåg det själv att innan mina pass, ibland när jag skulle sätta mig på bussen och åka till gymmet, så gick morsan stå och dra så här Linux på ryggen på mig.
Och sen direkt när jag kom till gymmet så drog jag så armbågarna. Och sen så bara körde jag. Och det var ju för att man tränade som ett jävla nylle. Jag tror, alltså jag har svårt, jag tror fan jag har aldrig tränat så hårt som jag gjorde när jag var 16. Jag tror verkligen inte. Men det känns som att håller man på med styrkelyft så kan man nästan skita lite. Jag ska inte säga att man skiter i tekniken, men det är så tung belastning så ofta. Så det känns som att om man ska hålla en viss vikt, då har man inte så mycket muskler och som kan liksom ta det där, så mycket ligament som kan ta det där stryket. Så det känns som att ledarna kommer att ta stryk vare sig du vill eller inte. Men det är klart, du följer ett schema och så, eller? Nej, på den tiden? Ja. Jag körde Luddes schema. Jag menar, ja, alltså, det är exakt. Därför. För jag menar nu, om man kollar på typ alla så här alltså bra styrkelyftare i Sverige, då kör de ju det i block. Alltså, exakt. Och det är ju så långt ifrån Luddes gamla schema. Då var det balls to the walls varenda pass och utvecklas varenda pass. Och sen så, eller? Det var väl typ så. Och bara, ja, men Luddes schema funkar. Jag skiter, alltså så här. Det var någon som skickade till mig vad putten var på SM eller vad det var. Vad de lyfter. Jag vet själv att skulle jag gå in för det, då skulle jag slå den där totten stenhårt i den viktklassen. Det funkar. Det funkar. Jag vet att det funkar, men det krävs en konstig jävel här inne. Jag tänkte precis säga att alltså, jag tror inte att de som kanske är i toppen där har vet, den typen av alltså, den sortens mentalitet eller den typen av inre liksom kraft. Nej, mentalt. Inte, ja, i vissa av viktklasserna, men nu pratar vi tyngsta så. Mm. Nej, det kan inte riktigt. Men skitsamma, nu ska jag inte prata mer om på något. Fast vi är, alltså svenska styrkelyftare är faktiskt jävligt duktiga. Alltså vi är ju i Sverige. Vissa viktklasser. Ja, det är helt brutalt. Mm. Ja, verkligen. Så, nej, de är jävligt bra. Men jag tror, alltså, fan. Det är ju en ren, det jag gjorde var en ren progressive overload. När jag var så ung. Alltså det är som vi tränar i dagsläget i en benspark, i en hackskott, whatever it is. Vi går ju alltid efter någon typ av progression. Alltså slår vi alltid någon typ av PB i någon typ av vikt eller tempo eller whatever. Så att det var ju i princip det jag gjorde. Men sen kanske utförandet i den övningen handlade mer om att förflytta den vikten jämfört med att träffa den muskeln vi gjorde. Därav kommer skadorna på ett annat sätt. Alltså jag knäböjde typ 320 nu eller något. Och jag gjorde 280 kilo, men jag vägde 40 kilo mindre då också. Det säger ju allt nästan. Ja. Det är fan sjukt. Ja, jag är extremt imponerad alltså. Jag vet, jag flyttade mest någonting vikter på 200 plus när jag vägde 90 kilo plus liksom. Så att, jag menar, ja, oavsett vem du är när flyttade vikter över 200 kilo så är jag extremt imponerad. Ja, och då tänker jag mer liksom i kanske knäböj, marklyft och egentligen bänken och det är ännu nivås upp så. Men liksom, 200, det är ju typ, för mig har det varit den här magiska siffran. Alltså, ja, ta mig till 200 i både mark och by. Sen efter det så har det bara upp till 250 direkt typ. Ja, exakt. Men till 200 var tungt som fan. Lång tid. I alla fall för mig. Nej, inte för mig. Nej, du är ingen stopp. När jag var 14 drog jag 200 i mark. Innan jag var 15 hade jag knäböj 200 också. Jag kommer ihåg, jag har sagt det i någon annan gammal podd tror jag, men jag kommer ihåg, du hade samma, du vet där, fuck what they say, eller någonting sånt i din Instagram. Fuck it, I didn't wanna go to heaven anyway. Du kommer ihåg, hur stod det, 15 eller 16 eller någonting sånt, 16 years old, 15 years old. Ja. Och så gick man in så kollade man dina videos så man bara, vad fan är det här för något jävla benranger som är, alltså super, jävla superman. Ja. Alltså man, sjukt var det. Det var ju en jävla... Back in the days. Det var en bra period. Fan, man saknar ändå lite. Sen ja, tiden. Men grabbar, fan. Den här helgen, jag vet inte. Alltså, vad som helst för mig den här helgen kan fan hända. Så jag måste sitta och titta på min axel. Men helt seriöst. Det är så här, jag har aldrig missat att trycka på record innan. Och alltså, den här hela jävla tävlingshelgen bara började kaos liksom.
Eller hur? Det är helt brutalt. Det alla som följer mig vet ju antagligen att min flickvän, hon skulle tävla på tyngre nu i helgen. Och, rätt sagt igår. Och då åkte vi upp i fredags och torsdags så var det liksom snustort. Det hade varit plusgrader länge så jag tänkte att jag kanske ska byta ett sommardäck. Men jag gjorde som tur inte det. När vi skulle åka fredag morgon klockan 8 så var det ju total snökaos där. Det snöat säkert. Nej, jag vet inte. Alltså, jag fattar inte hur det kan snö så mycket på typ 7 timmar. Alltså. Mackan, varje gång Mackan ska lämna Sundsvall då gör han det i snöstorm. Han kommer med stormen. Det är typ som att jag tar med mig den. Jag fattar inte. Ja, men så, hon skulle på spraytan klockan 1 och vi körde 8 så vi skulle vara vid 12 så vi kunde vara lite tid. 30 minuter utanför Sundsvall så svängde det in en snöplog framför mig. Så vi låg bakom en snöplog i typ 50 minuter i 30 km timmen. Så jag såg ju bara liksom klockan ticka förbi och vi kommer missa allting. Och, ja, hennes diet kommer gå till helvete, vi kommer missa regget och allt. Jag bara såg bara, detta är mitt fel tänkte jag. Så jag var lite tålmodig. Sen så till slut så, alltså snöplogar som jag kör bakom nu typ när jag jobbar mellan Sundsvall och Härnösand. De släpper alltid förbi folk. Så när den här snöplogen saktade in och slutade ploga snö i det höga körfältet så tänkte jag typ så här, ja men då kanske han ska släppa förbi oss som liksom vill köra framför, för att det går ju alltid att köra, det är ju inte så mycket snö som ligger där, alltså det är liksom spår och sånt på motorvägen som man kan köra i. Och när jag skulle köra förbi så sätter han ner plogen igen, så det är bara, alltså det är bara, det är som ett jävla vattenfall med snö liksom mot min bil. Bilen får spin och jag kör, eller alltså jag kommer åka rakt in i hans jävla snöplog och sen in i andra sidans liksom så här, vad heter det, räcket som går liksom, ja, just det. Skyddsräcket där. Och det är, som sagt, jag var ju etta i tur då, så det var ju säkert 150 bilar bakom som hade legat bakom i nästan en timme. Så jag fick ju liksom panik, stress, att jag hade typ förstört hela hennes satsning, att vi kommer att få stå här i typ en hel helg på motorvägen. Så jag bara startade bilen igen. Den gick helt sjukt, tänkte jag. Vad fan är detta? När allting hände så kändes det typ som att vi snurrade 13 varv och åkte in i varenda jävla kant som fanns och allting bara smällde som fan i bilen. Så jag tänkte ju direkt att alltså, hela bilen är totalkvaddad. Och han i snöplogen, han tutade på mig och typ så här vinkade med armen typ att jag skulle liksom flytta på mig. Så när jag insåg att bilen då gick att köra så bara gasade jag ju på. Så man kan lämna situationen. Så jag tänkte så här, jag skiter i materiella liksom, kostnader och det får vara som det var. Jag vill bara att jag tänkte ju bara liksom på henne, att hon ska ta sig till sin tävling. Och så får vi ta resten där. Så det gick ju bra. Vi kom till Gävle, där stod polisen och väntade på oss. Och frågade liksom, ja, vad har hänt här då? Jag bara fick förklara situationen. Men de var väldigt schysst. Så jag fick bara 1200 spänn i böter för att jag inte hade ringt in själva händelsen. För att min bil står upp med min far, så att jag visste liksom, och han satt i möte så jag kunde inte få kontakt med honom heller. Och jag ville inte ringa och göra bort mig ifall jag skulle säga någonting annat liksom, med försäkring och så vidare. Så de gav mig böter för att jag då hade gjort ett brott. Jag hade inte ringt in och sagt att jag hade krockat med en snöplog. Ja, men det viktigaste det var ju att det gick bra för er. Ja, det var ju så. Jag menar, när allting väl hände så fick man lite panik och stress. Och, ja, standard slår i rattjäveln. Och sen så bara, liksom när jag hade lugnat ner mig efter några sekunder så tog jag tag i Tuva och liksom kände så här att hon skakar. Jag kände på hennes ben. Så jag bara, det första jag tänkte bara, jag måste lugna ner hela situationen.
För det är liksom inte en bra start att hon blir från ett jävla stresspåslag liksom och lägger på sig 40 kilo vätska. Så jag bara lugnade ner mig och sa att men skitsamma, det är liksom hänt, det hänt, det löser sig alltid. Och det viktiga är att du och jag är helt oskadda och att vi liksom kan ta oss härifrån. Och det tog ju säkert 10 minuter, sen så hade hon lugnat ner sig igen och kunde sova resten av bilfärden. Ja, det är som sagt, det var skönt att det gick bra för er. Och trots allt det så gick det jäkligt bra på tävlingen också. Vi pratade om det lite tidigare. Vi alla tre satt ju, Mackan var ju såklart på plats med Tuva. Men jag och Martin satt och kollade på liven då. Ja, precis. Det blev en andra placering. Och vi diskuterade det lite tidigare också. Här innan Mackan glömde sätta på liven. Vi blöde till det. Exakt, om att hon såg grymt bra ut och det stod ju verkligen, var väldigt klart att det skulle handla om Tuva och vad hette vinnaren? Amanda. Båda var grymma, de hade både sina för- och nackdelar. Tuva hade verkligen, alltså hon har så grym jävla struktur, alltså de här breda axlarna, sjukt lite midja, alltså grymma underdelen. Mm. Och är verkligen, alltså bakifrån så är hon ju verkligen alltså, tänker man strukturmässigt för wellness så finns allting, alltså det är verkligen, man är såklart alltid, eller det låter alltid som att man är sjukt bias som liksom pojkvän själv, men alltså när vi stod där backstage så var det jättemånga runt mig också som inte visste att hon var min tjej liksom. Jag stod ju i början och bara lyssnade för jag ville liksom höra vad folk sa, och sen så bara, ja, alltså kollar man här kommer de ju välja antingen struktur eller hårdhet. Och jag säger alltid att jag tycker inte att du ska kunna bli egentligen neddömd på grund av att du är för hård. Även om det är en regel att det ska typ bedömas olika beroende på vilken kategori man kör. Så tycker jag ändå att hårdhet är jävligt coolt och ska belönas. Men då stod vi där i alla fall och sa att alltså, antingen så kommer de ju gå på en riktigt bra struktur som har allting förutom de där 2% hårdhet som kanske saknas liksom för att vinna det här. Eller så går de på en jävligt hård look som fortfarande ser alltså riktigt bra ut. Men kan inte ha den strukturen som kanske en riktigt har en riktigt bra framtid i wellness. Ja, och det blir alltså, jag tycker att många gånger som du pratar om hårdhet, tjejklasserna blir mer komplicerade än killarna många gånger. Just på grund av det du säger här. Men hon som vann, hon var ju grym. Alltså, hon var verkligen, alltså hon var riktigt bra också. Hon var, man såg att hon har gjort det under längre tid. Det är en annan typ av muskel, en annan hårdhet. Tuva, man såg att hon är nyare, men att alltså, framtiden är hur ljus som helst. Som när jag var backstage så såg jag hon Amanda när hon värmde upp. Så körde hon typ något utfall eller något sånt. Alltså det var sjukt, riktigt sjukt muskelmognad i alltså gluteus till hamstrings. Alltså det var riktigt sick faktiskt. Ja, hon var grym. Alltså, jag tyckte hela tävlingen var väldigt bra arrangerad av det jag såg i alla fall. Jag tyckte det var schysst. Alltså jag gillade det här att de gick ut och poserade på den här eye-walken eller vad man ska kalla det. Det såg ut att vara grym belysning där. Tyngre gör det där bra på den tävlingen varje gång jag har sett den i alla fall. Jag kan säga att från ett atletperspektiv så var det nog den absolut bästa tyngre som de har haft. Alltså, alla fick sjukt mycket tid på scen. De fick liksom en helt ny grej. De fick gå ut liksom runt scenen typ som en fashion show liksom och verkligen visa upp sig och ha show. Så från ett atletperspektiv så jag vet faktiskt inte vad man skulle kunna liksom så här göra bättre bara så här på rak arm. Alltså det var riktigt, riktigt bra. Och det kommer nog komma ut riktigt fet content från den här vad ska man säga att det är? Typ ett L som man går ut på. Ja, L-walk kanske. Ja, precis. När de går ut på L-walk. Nej, men i alla fall när de går ut på den så såg jag ju att alltså, de hade de som filmade underifrån och de videosen blev riktigt, riktigt feta. Alltså. Så från ett atletperspektiv så var det nu ruskigt bra.
Men folk som har varit på tyngre som publik innan och kanske varit på Kista-mässan är nog alltså ganska besvikna på hur från ett så här publikperspektiv, för att det var liksom så här tre montrar, alltså väldigt sidan om scenen, så var extremt litet. Alltså ja, det var okay, så, ja. det fanns ingenting för alltså den som bara kommer få kolla att göra det förutom att kolla typ. Ni vet ju, okay, typ om man har varit på Kista-mässan eller något sånt kan man ju grunda på alltså jättemycket och göra massa saker liksom. Ja, i alla fall kanske i breaksen och sånt så ja, kanske skulle det vara bra att ha något extra som man kan gå och kolla på. För att det, de hade väl ändå, de hade en hel del breaks liksom emellan klasser och så. Men jag tyckte det rullade på fint. Jag tyckte att bedömningen som vi jag såg ja, i alla fall var bra också. Men jag var inte på plats, men jag tyckte att det var väl inget att slappa om. Sen får man ju inte faktiskt inte glömma att de livestreamade med ruskigt hög kvalitet gratis. Ja, det var riktigt bra sådär. Det kändes ja, som att man var där på läktaren i vissa fall. Ja. Men jag tyckte ja, men det var grymt. Alltså det, jag tyckte det var jäkligt bra arrangerat. Och som vi sa med bedömning, jag tyckte att alla bedömningar var alltså spot on rakt igenom. I alla fall vad jag såg på liven. Så alltså allting som jag såg var ganska, det var ganska, alltså det var inte jättesvårt att döma. Det kanske typ så här lite klassisk fysik och CBB kan det vara svårt, för att alltså okej, okay, om ni tar en klassisk fysik till exempel. Vad skulle ni anse att en klassisk fysik kan ha, alltså hur ska en klassisk fysik se ut typ? Hur ska en vinnare se ut kontra liksom någon som kanske har riktigt riktigt bra kropp men kanske, eller muskelmassa men kanske inte är klassisk fysik? Det blir alltså, det blir vad du har framför dig. Det blir så jäkla svårt att säga tycker jag. Alltså, vi hamnar ju lite i den kategorin som vi pratade om tjejer, om man, hur hård och inte hård man ska vara och allting. Alltså egentligen, om man ser ifrån den som är bäst i världen, då har vi Sibam liksom. Är det han som är mest lik Sibam som vinner i struktur, muskelmassa, alltså muskelmassa, hårdhet och allting, eller ska vi gå någon annanstans? För mig blir verkligen vad du ser, vad du har framför dig, tycker jag. Och jag förstår, ja, jag köper, som sagt, jag håller med om allting som jag såg i alla fall. Ja, jag tänker det här liksom, det är svårt att beskriva, men det, du ser nästan på en person när den ser lite classic ut. Hur den poserar, hur den ställer sig. Sen hur allting sammanvävs, hela fysiken liksom, från topp till tå. Liksom, en sak som jag typ såg, det är att alltså man ska ta det från någonting, alltså alla var rusk, det var faktiskt jävligt hög, alltså jag tyckte att det var bra kvalitet på tyngre. Det var grym kvalitet, ja, det var grym. Ja, kul att se, det var riktigt kul tävling. Så, men liksom så här, en klassisk fysik där benen övertar överkroppen känns mindre klassisk i mina ögon till exempel. Om man typ så här, blir kollar bak lite, ja, så, ja, men du, alltså så här, vi säger att alltså, du har riktigt, riktigt bra ben, men överkroppen matchar inte riktigt. Jag känner typ att det är mer en klassisk bodybuilding än en klassisk fysik. Jag vet vad du menar och så vart du kommer ifrån. Och jag tycker att den är klockren för mig. Det var någonting i efterhand som jag tänkt på, men jag tyckte också att det var såklart. Ja, nej, men grejen är, problemet blir när du ställer en kille med grova lår mot en kille som kanske har lite sämre lår. Det blir väldigt synligt att kolla på. Alltså det blir verkligen så här, han plockar isär den här fysiken som, även fast han kanske är överutvecklad på en till viss del, så plockar han isär den här fysiken som saknar det. Alltså hellre för mycket än för lite. Och det var lite det blev att jag vet exakt vad du menar. Och jag tyckte att han var grym, och det är en av de bättre låren jag har sett på en svensk. Alltså när jag såg det IRL från sidan, ja, alltså, från sidan så poppade korsen så mycket så att alltså, det blev liksom en, alltså jag vet inte om man säger, det var 3 centimeter skåra mellan kors och hamstrings från sidan. Så det, Simon Widmark, du var fucking sjukt grym. Ja, var sjukt. Han var grym. Alltså låren var, ja, de var, de sa det själv på livestreamen, typ Tom Platz, alltså de var grymma. Ja, han var sjuk. Ja, faktiskt, det var riktigt, riktigt nice.
Ja, 100% välförtjänt. Alltså. Jag förstår vad du säger. Jag förstår absolut vad du säger. Såklart, har vi en kille som är totalt komplett från huvud till tå, så tar man ju hellre det framför någon som har utvecklat på något och kanske inte lika upp till och ner till. Men här fanns inte riktigt det, och han var så jäkla grym rakt igenom, plus de låren var liksom ett plus på det liksom. Sen så, alltså Dino som kom två år då, alltså jag älskar ju hans, alltså muskelfesten. Men du vet såhär, jag önskar typ att han kunde vara någon procent hårdare och stå bredvid Widmark, för att det hade blivit jävligt roligt. För alltså såhär, vad heter han, Simon? Ja, Simon. Han var ju ruskigt hård också. Det var ju liksom såhär, han var galet hård. Han var, och det var ju det som var synligt liksom, att det var en liksom hårdhetsskillnad. Men alltså, jag vet inte, jag gillar Dinos fysik riktigt mycket. De har ju lite, båda de har ju grymma lår. Ja. Och det, du vet, det roliga här, men det är Simons att Dino, lår är ju bara någon ja, men alltså riktigt. Fästena på Simons lår är ju överväldigande. Alltså det är det. De är grymma. Ja, men det roliga här är ju att Dino, han har ju sagt till mig i typ flera år att jag har för små ben. Alltså han är stora ben. Han har stora ben också. Ja. Ja. Han har ju inte velat ta av sig shortsen förrän nu i år. Men den är riktig. Jag tycker fan, alltså, classic fysiken på de flesta tävlingarna är fan grymt kul att kolla på. Alltså, i alla fall när vi kollar i det här landet. För många, vi har många som är duktiga i den kategorin. Mm. Och det blir mer och mer. För varje tävling känns det som att det dyker upp någon ny. Mm. Som man vänta inte till nästa år. Koll på. Kommer du då? Kanske. Ja, upp till bevis. Ta SM. Ja. Nej. Jag tror det. han vågar inte säga någonting då. Nej, jag ska inte säga för mycket. Men vad du då? Du kör byggning rent av. Jag vet inte om jag kommer ner i någon annan klass. Men vi får se. Det här kommer inte ner i någon annan klass. Nej, jag tror fan inte det. Som till heller. Du var bara 1,74, 1,75. Det är helt omöjligt. Alltså, du skulle ju säkert kunna ta dig dit, men det kommer inte se alls lika bra ut som om du hade vägt 10 kilometer. Nej, det och förstörd. Och... Det blir ju... Halvvägs också bara, fuck this. Precis. Det blir ju typ som en sån här effekt på, ja, men ta, vad heter han? William Bonac till exempel. Alltså när han körde 2012 och sen nu när han kör Open, alltså det är ju... Alltså det är ju... Eller Flex Lewis liksom. Han ser ju bra ut på 2,25 och måste trycka ner sig i 2,12 liksom. Ja, men när man är ung då är det aldrig värt att kasta bort muskelmassa för att klara en viktklass. Alltså, det är bättre då att kanske ställa sig i en viktklass och inte prestera lika bra i den viktklassen, men att ens fysik faktiskt ser ut som den bör göra jämfört med att trycka ner sig för kanske placering. Men du tar bort muskelmassa och det kommer ta längre tid att ta dig dit du faktiskt vill i slutändan. Liksom. Mm. Ja. Och inte bara det, det kommer också bli att man har ju sett en del som tappar lite på vissa ställen för att de måste gå ner så jäkla hårt, så förlorar de vissa kroppsdelar som kunde ha sett bra ut. Då ser de sämre ut och då tappar det alltid, mycket där. Ja, och det är alltid de muskeldelarna som är de sämsta som försvinner först också. Så att det blir liksom... Oftast att man förlorar de muskler liksom. På mig är det tvärtom. Alltså mina ben försvinner om jag går ner för mycket. Och mina ben, fast jag typ så här, jag kan väga 102 liksom, som jag har toppat på, ändå har separation av benen, lite veins på benen. Sen så när jag går ner till 85 så alltså, då allting ser riktigt bra ut förutom typ benen som har tappat lite volym. Alltså benen ser bra ut såklart, men jag gillade dem mer på typ 5 kilo mer. Typ 4-1 då, eller? Mm. Ja. Men jag tror helt ärligt att det är en stor, i alla fall för mig är en stor styrkefråga. Och det har jag märkt nu att när, jag märkte det i alla fall när jag tävlar också, att när styrkan försvann i mina lår, då försvann låren fort och det gick undan. Alltså det var inte ens, det är bara, det kändes som att man förlorade liksom centimeter
för per dag liksom. Mm. Jämfört med att jag tror att kan man bibehålla styrkan så är de kvar lång tid liksom. Mm. Eller längre. Det är sant. Ja. Nej, men men nu tror jag att jag kanske skulle kunnat ändra på det. Alltså mina ben har inte tappats nu än, men jag har ju inte gått ner så mycket som jag gjorde till exempel till Mexiko för 2 år sedan. Så, men nu har jag haft en helt annan approach också. Alltså då körde jag ju rätt mycket cardio och nu så är ju bibehållt min styrka i benen hela tiden. Och därför tror jag det är lite som du säger också, att så länge du bibehåller styrkan i benen så kommer de också vara kvar. Men det är lite logiskt, så när förlorar vi ofta styrka i benen, i alla fall när man gjort som back in the days, det är när man ställer oss på trappan och börjar trampa där 2 timmar. Mm. Det är då också de försvinner. Och varför försvinner de här? För att vi har stått på trappan och byggt upp alldeles för mycket fatig i dem. Det till viss del, samt att vi kommer aldrig kunna prestera på våra benpass senare. Så jag har aldrig varit fan av trappan alltså. Nej. Vad sa du? Nej, jag har aldrig varit ett fan av trappan faktiskt. Så jag har mest kört band när jag kör cardio i inkling typ. Jag tror att det är egentligen smartare. Nu så har jag kört trappan typ i en månad bara för att liksom, jag har inte känt att jag egentligen har, alltså Tuva kör trappan extremt mycket, för mycket. Och sen så bara kände jag bara, men vad fan, jag kan också köra lite tappa, who gives a shit liksom. Mm. Och typ så här sympati cardio, sympati diet och allting så. Ja, dieta 16 veckor sympati. Ja typ, nej men jag tog beslut att jag kommer inte köra tyngre för att det påverkar Atron för mycket just nu. Så det var tanken från början eller? Ja, sen gick januari och februari och mars som det gick, så att jag har fan inte tid till det. Så. Nej, men jag tror också att det bästa sättet att göra det på, om man kan så länge som möjligt, det är ju bara att tracka stegen. Alltså jag märker det nu, det är så det sätt jag kommer gå tillväga på sen. Alltså det är så simpelt, det är bara kolla hur mycket steg det går. Och det är verkligen, alltså outputen, om dieten sitter som den ska, alltså det är outputen som du gör i ditt vardagliga motion som styr din viktnedgång eller viktnedgång. Alltså var det John Jewett som gjorde det sin tävling, va? Mm. Ja, han gjorde ju, han följer verkligen stenhårt. Men det har ju JP-killarna gjort länge också. Alltså trackat sina steg Kuba och alla men de killarna. Det är det som vi egentligen snackar om i förra, tror jag. Eller förra, det seriösa avsnittet. Ja, folk tyckte det var fett tråkigt. Ja, jag vet. Ja, så mask. Vi hade någon typ så här som var lite äldre som bara hyllade sönder att jag var seriös och pratade jävligt bra träningssnack liksom. Men det är de unga höll inte med. Nej. Kan jag säga. Eller till och med en farsa. Jag pratade med farsa. Och han bara, fan Ludvig, senaste avsnittet. Fan, det var bra. Ja, tack. Men det var fan inte så roligt. Nej, det är det jag menar. Tycker att det har varit bättre förut. Och han hade svårt att säga ja, men man märkte på honom att ja, det tyckte han. Att när vi hållit på att larva oss med, då han tyckte att det varit roligare att lyssna på. Han har själv suttit och garvat på kliniken liksom. Ja, det är det jag menar. Vi måste blanda det lite. Men det känns så här. Jag har sagt det, jag har ju kört en del live med Martin. Och vi har ju pratat mycket om träning och så i våran live. Att Martin är ju seriös. Det här är en seriös gubbe som jag har under oss. Nu så är du under för att din webcam har fuckat, så du är under oss nu. Ah, jag ser inte vem som är under, så jag ser alla tre. Jag är fortfarande nummer 1 i mina ögon. Jaså du? Always on the top, eller? Men vi har fått en hel del frågor här. Ska vi jobba oss igenom några, eller? Är det någon jätterolig? Nej, men kan vi ta en seriös? Jag kan bara ta en som vi har, jag vet inte, jag har försökt liksom förklara det 100 gånger på min story. Det är någon som skriver, kär, jag älskar NCT-podden och det är perfekt att lyssna på den måndag morgon när man är lite trött på livet. Har en fråga om Atron. Kommer ni någon gång att göra en stimfri PVO eller typ en pump-PVO? Tror ni hade kunnat koka ihop något dunder då jag blir helt stimmad och kan typ inte koncentrera mig av till exempel koffeinet? Och alltså
Jag tror nog att vi, alltså det är så här, det är så svårt när man svarar på en fråga och den här personen kanske inte har följt det avsnittet eller följt mig då eller någon av er, alltså så här. Men alltså vi har jobbat på en sån här produkt länge och den är, alltså ingredienserna är klara sedan länge, men att få de här ingredienserna till oss, det är det som är problematiskt. Och jag kommer inte släppa en sån här produkt förrän jag får rätt ingredienser. För att jag kommer inte göra som de andra och släppa någonting som jag väl, vi kan ha det osagt, men jag vill inte släppa någonting som jag inte liksom är 110% extremt nöjd över. Och det kommer vi aldrig göra på Patreon heller. Så det ska vara, tycker jag. Exakt. Så det är nu den out of the way, så nu kan du köra, Ludde. Okej, det här gäller en fråga till mig, men nu kommer jag dra frågan till Martin också. Och nu har jag glömt, har vi pratat om tävling i det här, eller vad det är innan vi spelade in? jag tror vi har snackat om det. Ja, jag tror det var i början där, jag vet inte. Ja. Början och början. Ja, men det var en som skrev, när är din tävling, i vilken klass ska du tävla i? Fråga till mig idag. Och först och främst, jag vet inte vad folk har fått det ens ifrån, men jag vet inte om vi sa det här i början heller eller inte nu. Men skitsamma, jag säger det igen. Troligtvis så kommer jag tävla någon gång nästa år. Sen när det blir, det vet jag inte. Och Martin, han har väl lite samma planer. Exakt, exakt. Någonstans på hösten, om inte något uppstår. Men sista året som junior, det känns som att då borde man kunna lösa något. Ja. Mm. Och troligtvis i byggningen om det inte men kommer in. Men Ludde, du inte junior då, va? Nej. Det är bara att skriva ena passet. Det hade varit kul. Clash of the Titans eller vad fan är det? Martin får dubblera. Ja, jag får lösa någon. Hur gör man det? Måste man inte köra någon annan tävling innan då? Typ? Nej, alltså både du och jag kommer köra en på Sivist. Ja, exakt. Men där är det ingen junior alltså, och sånt skydd, eller? Nej, och då är det plus 90. Ja. Och du har väl planen på att tävla över 90 kilo. Så att, ja. Det har jag också. Så att det Nej, jag får jobba ett tag till. Ja, du skulle upp till 110 nu, eller vad sa du? Alltså, jag har aldrig vägt mer än 102. Och de 102 ja. Kilden, oj! Nej, fan, jag trodde att du hade rakat dig. Fan också, när du höll handen så här bara. Ja, fan, det trodde jag också nu jag sa det. Den, snart. Men, nej, men jag börjar fan off-season imorgon, faktiskt. Mm. Hur känns det? Skönt, för nu så kör vi ju, nu så tar jag över helt och hållet också på Tuvas coaching, så då kan jag styra det med hennes off-season och min off-season till nästa års satsningar i så fall. Fan vad kul. Ja, men det ser fram emot. Vi har så mycket sexfrågor. Det är helt sjukt. Alltså det är helt sjukt. Alltså, för riktigt. Ska vi ta en pest eller kolera? Ja, kör. Okej, men nu kommer det här. Är det varför vi börjar med det sist? Ja, men nu kommer jag gå ut för här. Okej. Okay. Jag skulle vilja nästan säga hans namn bara för att hänga. Men jag ska inte göra det. Det är ju folk har istället för att prova. Okej. Okay. Gå ner på en prostituerad kvinna i Thailand. Eller äta 2 kilo halloumi utan tillbehör. Alltså den var rätt simpel. Det är ju skitlätt, eller? Ja, den andra skulle jag säga. Börja helt på den första. Alltså, ja. Kvinnan är... Nej. Jo. Fuck no. Jo, Mackan, tänk jag. Ludde är sugen. Alltså, vet du, vi kan faktiskt ta en rolig story till den här frågan. När jag var... Mackan var med Ladybird. Det hände förra året. Ja. När vi var på studentsemester, jag och mitt grabbgäng, vi var ju... Alltså, vi var i skolan, så var vi typ ett grabbgäng på kanske... säg 15 killar då. Plus minus. Och så när vi var på Ayia Napa så var det en kväll som en polare, eller de var ett helt gäng då av mitt killgäng som hade tagit en limousin till en strippklubb, varit där hela natten. Och så när strippklubben skulle typ så stänga klockan 5, så var det då en av mina polare som, han frågade hur mycket den här tjejen ville ha för att han skulle få slicka henne. Oj. Och då hade han inte pengar där, så att han tog taxi
hem till hotellet för att hämta mer pengar för att komma dit till stängning när hon hade säkert haft hur många kunder som helst för att betala för att slicka henne det sista hon, alltså så här, på hennes kväll. Och alltså, vem fan vet hur många hon kunder hon hade haft innan det där. Ja. Han var jävligt speciell och rolig. Mackan, var det här du? Var det du i tredje person? Var det Mackan i tredje person? Jag sitter här och tänker, är det bara det? Ja, får du bestämma det? Ja, nej för fan, där, fan min... jag har en grej här. Vi pratade om det här på jobbet. Mm-hmm. Hade ni varit okej med att era partner gick på strippklubb? Ja, vadå? Hur menar du? Alltså jobba eller? Nej, eller nej. Tänker bara du gick dit? Ja, gick dit och säg att de dansade och sånt. Men vadå dansa? Vad innebär det då? Vad står det att han grindar liksom, han grindar på en och sånt. Liksom. Jaha, du tänker så. Jaha, men alltså du menar typ så här, typ som på en, vi säger att man ska gifta Magic sig. Och så, ja, men alltså typ så. Och att de går ut typ så, vad heter det, möjpa till exempel. Ja. Mm. Mm, vadå, nej men fan kör. Spelar det? Ja, jag håller med. Ja. Vadå, det är ju... fuck no, alltså. Vadå, det är fan bara en gång. Eller alltså så här, det är liksom inget som händer konsekvent. Nej, jag hade inte klarat det. Alltså på riktigt, hade det hänt, alltså jag skämtar inte, hade det här hänt och jag fick reta på det. Vi ser att det var med hippa. Och jag fick reda på det när dagen jag förgiftade mig. Då skulle inte jag gifta mig. Va? Ja. Brutal det. Men vänt på det då. Vi säger att vi fixar en möjpa. Eller vad heter det? En sexa för dig då. Mm. Och så fixar jag dit massa strippor liksom. Och så sätter vi dig där på en stor. Nej, jag hade inte gjort heller. Martin, han snackar skit eller hur? Jag vet inte riktigt. Vi får väl se när det händer. Ja, det känns som att det kan bli ett annat svar. Då. Nej. Nej. Snacka så mycket skit alltså. Jag hade fan inte varit okej med det alltså. Nej. Jag hade, det, på något sätt. Alltså såklart man hade säkert så här, kommit över eller godkänt. Men alltså, nej, jag hade inte. Alltså, för riktigt, jag hade nog varit så lackat. Jag hade nog bara... dragit utomlands och haft gjort ludde i 2 veckor efter det. Ja, sjukt. Ja, men alla är olika. Vad gör du din grej så? Ja. Vad ska jag säga? Ja, så är det så. Vi kan ju se, men det kan ju faktiskt vara kul för att se vad typ så här, de som lyssnar kanske har samma, de kan tänka samma som dig, ludde. Ja. Ja, jag tror nog att det är vanligt att folk tänker typ som oss så, Martin. Men det finns ju säkert många som tänker så också. Ja, typ så är det. Ja, jag vet inte. Ja, men vi hade en lång diskussion om det här på jobbet alltså. Mm-hmm. Vad kom ni fram till? Det var blandat. Det var 50-50. Det var 50-50. Så ja, jag vet inte. Det känns... Ah, fan, jag vet inte. Jag hade inte om du skulle gruppera dem? Ja, grejen är att jag tänker bara, för att Benjamin håller på typ, med den här grejen nu. Jag tänker bara Benjamin liksom, i mitt huvud. Det, ja, det kan du inte göra. Nej. Men okej, gruppera dem på ditt jobb då. Var det typ äldre gubbar, utländska killar, eller... För jag kan tänka mig typ att folk med annan religion kanske typ så har helt annan syn på det. Kontra typ oss och svennar. Kontra... Mm. Äldre generationen kontra, ja, så typ. Jag är rödbockare. Vi jobbar svennar. Alltså det är liksom, det är ingen machmod som är med mig och drar rör. Liksom. Det sker oftast inte. Oftast är han där en dag och sen så lämnar grabben. Det är lite så. Ja. Det är den miljön på jobbet. Skitsamma. Nej, det var 2 män, ungefär lika gamla. En höll med mig, en höll inte med mig. Och så. Nej, men jag tror fan, jag vet inte, det beror nog mycket på vem man är själv som person, vilket typ av, men jag hade inte köpt i vilket förhållande jag hade varit med, vilken brud jag hade varit med. Mm. Men om du tänker så här, att, alltså nu så antar man att allt är så här, men du har aldrig haft en enda liksom så här, fått en enda någonsin en känsla av att det finns någon otydlighet liksom, alltså att det finns någonting som du behöver oroa dig för. Du har aldrig fått en sån känsla innan. Det har varit 110% tillit genom alla åren tillsammans.
Och du skulle ändå liksom tycka att det var obekvämt. Jag tror jag hade blivit besviken då. Som jag har. Men jag tror att det är så jävla så här vanligt att du vet, så här, man har sett det på filmer och hit och dit hela sin uppväxt, att det är liksom en sån, så, du vet, så här, det är typ som kanelbullens dag liksom. Fattar du? Mm. Så generaliserat är det. Men jag är dum i huvudet när jag har varit singel. Men inte när jag är ett förhållande. Alltså det blir lite en sån här grej. Typ, i alla fall för mig. Jag hade inte gjort det mot dig, så jag vill inte att du ska göra det mot mig. Mm. Nej, det är legit om man säger så. Men sen om någon hade gjort det mot mig, då har det ju släppt liksom draken fri. Då är ju liksom, då sprutar jag en och stiger iväg liksom. Okej, lägg med tanken då. Att din fästmö då skulle, det skulle hända henne på hennes möhippa, du skulle få veta det, och sen så är det din svensexa. Hur långt skulle du då gå bara för att du var liksom irriterad? All the way. Så det är det som är haken liksom. Alltså det hade varit grupperingar. Men om det hade varit tvärtom då, och det bara var en slump, vi hade supit ner dig och så hade det hänt, hade du sagt så här, ja men då måste du göra det för att bli fan liksom. Det är det. Liksom, det är bra. Nej. Det är bra att bara bygga upp det här nu så vi vet. Nej, alltså så här, hade ni suttit ner mig och inte visst om det, då hade, men fan, du vet, hade jag tänkt, alltså jag hade varit arg på tjejen ändå alltså. Men fast du gjorde det. Nej, men vi menar dig nu. Vi har fyllt dig. Ja. Så du är helt askalas. Jag förstår grejen. Jag hade inte tyckt att jag hade nog. Men hade du sagt till henne då att det är okej om du också gör det, eller hade du bara liksom inte sagt någonting alls? Hade du nog varit tyst. Och frågan kommer på tal liksom. Jaha. Alltså jag hade sagt att jag inte kom ihåg. Men okej, vi säger såhär, ni har snackat om det. Nej, hon vill inte och du vill inte. Det kommer aldrig hända. Och sen så hennes tjejkompisar fyller henne totalt. Och så bara händer det. Och så sitter hon där såhär. Alltså hon sitter helt, du vet såhär. Hon är blacked out. Och så kommer det fram en strippa. Hennes polare tar massa bilder och hon sitter där helt äckad och strippar henne på. Har du blivit arg på henne då? Vad gör de? Då åker strippan. Vad gör strippan liksom? Ja, men han grindar med dicken mot henne. Är han naken? Nej, han har, eller ja, typ. Han har ju så här, alltså precis så det täcker liksom. Har han snasen. Så här poseringsbrallorna på sig? Ja, exakt. Nej, men det hade det hänt om han hade skickat. Ja, jag hade kanske blivit lite trött. Vet du vem han Bo är? Du vet, han den bodybuildern. Ja. Om det hade varit Bo som hade stått där då. Alltså riktigt, jag hade nog kunnat blivit så lack att det hade nog kunnat blivit en enkel biljett till något land. Alltså. Oj. Utan att överdriva, jag hade nog kunnat blivit så lack och bara, nej nu ska Ludde festa i 2 veckor och sen kanske vi kan prata igen. Alltså, vad fan heter han? Bo? Är det Bo? Vad fan heter han? Alltså det hade varit så jävla kul att hitta honom. Det, och vi... det är en... Ja du, Mackan, vacuum sidecock. Ja just det, vi har inte pratat om den än. Alla som lyssnar på detta måste ju gå in på dina senaste bilder där. När du drar en ny pose som kommer att bli obligatorisk i alla bodybuilding-klasser. En vacuum sidecock pose. Your favorite vacuum sidecock. Pack också. Ja, den var fan bra. Fan, jag skrattade så jävla mycket när jag skrev det alltså. Jag känner mig lite så här, jag fäste i din kommentar bara för att liksom. Jag har fått många likes nu. Ja, jo, jag vet. Men du är nog liken ändå. jag tänkte så här när jag gjorde det. Alltså legit, jag tänkte inte på det. Jag gjorde inte det. Jag har gjort likadana många gånger. Ja, och så skrev jag en bra text och det var ingen som liksom kändes som läste texten. Alla kollade på bilden. Och sen var det klart liksom. Alltså jag har ju en, jag tror inte jag la ut det som en story. Men alltså jag tänkte inte heller på det. För jag tyckte bara att min midja såg så sjukt liten ut. Mm. Alltså det var typ som att den var helt obefintlig. Jag tror det var typ förra sommaren eller någonting när jag var neddeffad. Helt obefintlig och den vakuum. Så bara la ut det som story. Mm. Det är så här, man själv tänker inte på det. Alltså man bara, vad fan. Tänker man. Mm. Skitsamma. Det ser ju skit. Midja ser ju helt brutal ut, tänker man. Och sen så är det bara fokus annat. Ja, det är så standard. Alltså, det är nästan bedövligt ibland. Man bara liksom så här,
av poängen. Fast den som James Hollingshead la ut, den var fan brutal. Ja, det var steget värre. Det där, han var ju liksom, han var ju liksom rock hard också. Typ. Ja, måste han ha varit. Han har nu lite Cialis pump i den koppen. Det var lite överallt. Vad fan, det verkar som att han tagit bort det nu. Jag hittar inte den. Jag funderade ett tag på att ta bort min bild. Var det när jag hade typ 40 likes, om du tänkte det eller? Ja, men jag tänkte, fan. Så det var den mojen. Jag fick ju jag nästan fler likes än Ludde fick på sin bild. Nej. Inte direkt, men nästan. Ah, nej, vi är inne på hans andra Instagram. Nu ska vi se. Är det Bowl fortfarande eller? Nej, nu är det James Hollings. Mackan, ja, två, känner, du också, känner du också det, Martin, att Mackan är väldigt intresserad av snoppar? Ja, det är ett intressant ämne. Alltså, man är inte gay bara för att man så här, man vill ju bara jämföra och se liksom. Ja, det var väl ditt citat där någonstans. Exakt. Var det. man är inte bög för oss, man är kär. Ja. Ja, det ligger något i det. Har du någon fler rolig fråga? Ja, jag har faktiskt en riktigt skum fråga här. Som var, alltså, var lite rolig faktiskt. Och eftersom jag har Martin här, det känns ändå som att den är bra att ställa nu. Vem av er hade överlevt längst på vikingatiden? Jag hade alltså tänkt på. Ja, jag vet så här, jag har ju nyss kollat på både Vikings och den Valhalla. Alltså jag tror att jag skulle kunna. Då måste Mackan vara klar. Jag tror att jag kunde vara bra. Ja, precis. Men jag tror att jag skulle kunna, alltså, gilla det, för jag älskar, alltså, nu så gillar jag, älskar jag typ såna genrer oavsett, men fan, jag har nu varit en riktigt bra Viking. Slå på trummor. Dun, dun, dun. Jag tror Martin hade överlevt längst. Ja, jag vet fan, alltså, jag har inte ens prövat. Jo, men Martin, han är lite så här lugn. Alltså du, Martin kommer sitta i hörnet, observera bara. Det är min tanke. Martin kommer sitta med ölglaset, dricka. Och sen släppa det som i Tor liksom. Och sen slå bara. Och sen bara sitta där så lugn. Jag tror du och jag är lite för hetsiga, Macka. Ja, jag är fan lugnet själv. Kommer från grabben som krockar med bilen. Ja, men, liksom. Ja. Okay. Jag måste förbi, jag ser det framför mig. Macka sitter där. Och så bara kör så här. Sen gunga förbi och så bara dum, dum, dum. Men jag var ju lugnet själv efteråt. Alltså hur många hade liksom inte haft tusen, alltså hur, jag hade panik i en minut, sen så var jag hur lugn som helst. Jag bara fuck en it. Minut när jag kör förbi snöskopan, jag bara sitter och känner bara, det är lugnt, Tuba, det är lugnt. Hon säger faktiskt hela tiden att hon är sjukt imponerad över hur lugn jag är. Ja, kanske så, ja. Det är bra, Mackan. Jag brukar säga att det blir så när man växer upp och blir vuxen. Eller kör om plogbilar. Ja. Exakt. Exakt. Man har lärt sig läxa i alla fall. Ja, kör inte om den. Nej, ta det försiktigt. Nästa fråga, Ludde. Bring it. Okej. Största. Fan, ska vi fortsätta eller ska vi ta något seriöst? Nej, fan, skitseriöst. Vi tar det sen. Okay. Håll lite bland oss. Största turnoffen på en tjej. Rökning. Ja, rökning är inte nice. Jag kan inte vara tillsammans med en tjej som röker. Det är helt. Det spelar ingen roll. Alltså, du kan vara Megan Fox eller vem fan som är. Om nu man, jag tycker hon ser bra ut i typ Transformers till exempel. Fast hon kunde vara lite mer vältränad med ansiktet. Hade hon rökt framför mig hade jag oavsett inte rört henne. Så jag hade nog kunnat snacka med det, liksom inte vilja ta något nästa steg där liksom. Nej. Men det är generellt med personer som röker liksom, man bara hej då. Nej, jag har inget emot det alls. Nej. Alltså jag har ju själv varit lite så här halvberoende passivt liksom. Ja, men tänk dig så här, ni vaknar. Hon bara Ludde, jag ska bara gå ut och ta min morgonsig och så öppna Red Bullen. Ja, men jag har bott med någon sån. Ta på sina sletna tofflor och sletna morgonrock, går ut, tar sin kopp kaffe, öppnar en Red Bull och morgonsigen. Ja. Med, och så piercing här uppe. Nej. Och en i kinden. Kungan.
tungan. Nej. Nej, men jag har inget emot det. Inte rökning. Jag Nej. Blev alltså på riktigt. Jag bodde med, först från ung ålder så har jag släktingar som har rökt liksom. Så jag har varit van vid det så. Och sen så bodde jag där alla rökte. Och jag blev själv beroende av det för att jag var hela tiden i röken. Så jag tycker till och med idag att det kan lukta lite gott när någon röker rätt ciggpaket liksom. Rökte du också då, eller? Jag har aldrig rökt en cigg hela mitt liv. Nej, inte det är sjukt ändå, alltså att du typ så här, till slut så bara typ gillade fast du inte själv rökte. Nej, men jag gillade på riktigt. Jag hade liksom verkligen typ, jag fick lite abstinens när jag väl flyttade därifrån och inte fick liksom rökdoften längre. Men vad är din turn-off då? Tjejer som inte röker. Nej. För fan, nu vet du hur långt jag ska dra här. Var ska han börja? Turn-off. Ja, men riktiga så här, typ PK-brudar. Ja, faktiskt. Det är fan drygt. Men det är inte så här kanske turn off, utan det är bara mer irriterande. Ja, alltså till slut så blir det så irriterande så att det är en turn off liksom. Men ja. Men om vi ändå är inne på detta spåret då, så jag har ju sett att vissa lägger upp typ så här red flags på typ killar och vissa lägger upp på tjejer som så här counter liksom. Vad är en red flag på en tjej från er? Det beror ju på vad man är ute efter då. Mm. Men du är ute efter the love of your life. Ja, då. Men alltså grejen är att det är rätt kul med brudar som har de brudar som har mest röda flaggor, de är oftast kul för dagen liksom. Men inte mer än så liksom. Jag har aldrig tänkt typ så här bara, det här är en red flag. Aldrig. Alltså jag tror inte jag kan komma på en typ så här bara, det där är en red flag. Ja, förutom typ så här, ja, otrohet. Ja, of course, red flag. Bara jätteoväntat liksom. Men alltså så här bara, om jag ser någonting, eller kanske har du någon så på rak arm, Ludde, så säger den, för jag ska fan tänka ut dem. När vi säger typ största red flaggen, när du träffar en tjej första gången och hon börjar prata om sitt ex. Det är aldrig bra. Red flag. Riktig. Andra. Hon börjar snacka skit om andra killar som inte ens du vet vilka de är. Första gången du träffats. Red flag. Det är lite konstiga konversationer. Ja, det är så här, då vet man själv att man kommer hamna i den gruppen av personer som hon inte tycker om så småningom. Och hon kommer sitta och snacka skit med dig någon annan. Men jag har ju en stalker historia som än idag pågår liksom. Det är alla de här grejerna kommer från det liksom. Sjukt. Men jag tänkte på det här, snacka om sitt ex till exempel. Alltså det kan ju, från den point of viewen så förstår jag det helt och hållet. Men om vi säger att du känner den här tjejen sen innan och du vet om det där förhållandet sen innan. Och ni har typ pratat om. Då är det lite annorlunda. Exakt. Men om det är första gången, tänk dig att det är. Men om ni är kompisar sen innan. En blind date. Ja, nej, men då är det annorlunda. Men tänk dig en blind date. Med en brud som du typ har bara, tja, vill du gå på dejt, jag vill gå på dejt, kul, hej, hej. Och ni träffas, och det är typ en av de första samtalsämnena är liksom så här, mitt ex gjorde det här mot mig. Det är inte så kul att vara med om. Alltså, jag tycker inte det har någonting med typ så här, att lära känna varandra att göra. Alltså, alls. Nej, jag var med om det nyligen, så jag bara, precis. Är Martin på marknaden? Är lite mitt emellan alltså. Det är inte så att jag söker, men ja. Han söker en brud som tycker om bodybuilding-kulturen och har schysst röv, typ. Det är väl vad är Martins typ? Ja, men det är väl typ det liksom. Men är du ass eller boob man? Ass skulle jag nog säga. Ludde? Vad är ni? Är rumpa. Ja, du Macke, du sa inget, eller? Men jag vill höra mer. Alltså, jag vill höra mer om vad Martin söker. Ja, precis. Skit i mig nu. Ta Martin. Nej, men det är väl det. Vad söker du en tjej?
ja, men typ att de är drivna, de vet vad de vill i livet, de liksom, det händer någonting hela tiden, man kan säga kulan i livet rullar framåt liksom, de vet vad de vill vara, kanske inte om 5 år, men de har liksom några visioner om vad de vill göra. De kanske inte liksom sitter på samma jobb och tänker, ja, vi kör nästa år också liksom. Jag tycker att det är jävligt alltså, roligt att höra, för att jag märker hur så alla vi har egentligen väldigt, i väldigt tidig ålder lärt sig väldigt mycket om sig själv på grund av det vi gör idag. Alltså att vi håller träningen så kärt som vi gör. Man har gått in för det så hårt med kostträning, man har deffat någon gång. Alltså så här, man lär känna sig själv så jävla hårt. Och man blir en helt annan människa när det kommer till framtidsvisioner, driv och allting annat, när man håller en sån här sak som vi gör så hårt. Och alltså, du vet så här, alltså jag slutade festa när jag var 20. Alltså så att man gick ut och liksom festade med, alltså, ja, men efter studenten och sen kanske 1 år efter det max. Mm. Och det var för att jag såg ingen vinst i det. Jag tyckte inte det var kul att liksom festa och gå ut och dragga på brudar då, för att jag visste att ja, 3-4 dagar efter så kommer mina pass suga dick och jag kommer äta riktigt mycket skit 2 dagar efter som förstör det jag älskar mest av allt. Mm. Så det är så här, man lär sig så sjukt mycket om sig själv och vad man vill och hur man ska ta sig dit snabbt. Medan nu så idag så kan man fortfarande se polare som lever kvar i studenttiden liksom. När man själv är ljus och alltså fram i framtiden. Och det har man varit väldigt länge också. Ja, jo, men det känner jag igen. Jag går ju på universitetet nu och det är, alltså jag fattar inte hur de orkar varje helg med, alltså. Nej. Varje helg och sen typ fredag, lördag liksom så här. Nej. Och så går vi liksom i, vad jag kan tycka liksom, vi går ett sådär träningsliknande grej. Hur orkar man liksom hålla ihop med det också i vardagen, tänker jag. Ja, och sen så är det inte bara det, det är en ekonomisk fråga också. Det är inte direkt skitbilligt att vara ute varje helg. Nej, det är väl mycket som följer utöver liksom utekvällen. Det är liksom, man är ju väldigt slö dagen efter, kan jag tänka mig, de flesta. Och då är man inte driven och förlorar man tid. Tid är extremt viktigt. Framförallt om man håller på med träning liksom. Du tappar ju hur mycket som helst om inte värdera tiden väl under kanske ett halvår liksom. Oj. Mm. Ja. Men det du sa där, Martin, om driven, det tror jag är den liksom sexigaste egenskap någon kan besitta. Och det spelar ingen roll kön, om du är man eller kvinna, utan att ha en person som alltså vill framåt, och det spelar ingen roll vad de vill framåt i, för mig alls. Jag har aldrig haft någon, jag har aldrig letat efter en tjej som kanske till exempel vill bli den bästa bikini-fitness-proffset i världen, utan du kan vilja bli den bästa kocken i världen eller något annat. Du behöver inte vilja bli den bästa kocken, du kanske bara vill ha en egen restaurang, vad som helst, bara man har något som liksom driver den personen framåt. För att det blir svårt för folk att relatera till det vi gör, så mycket tid vi lägger ner, när de är så långt ifrån den verkligheten också. Mm. För vi lägger ner 24 timmar om dygnet på det här. Mm. Och hur ska en person som inte har några ambitioner eller mål ha någon typ av förståelse för det? Det kommer liksom aldrig funka. Det är, det är också helt viktigt. Två olika världar. Vi pratar inte samma språk. Nej. Och det är också viktigt, alltså det här med att man ska vara driven och så vidare och så vidare. Det handlar ju lite också om att man ska kunna ge egen tid till sin partner. Till exempel, alltså jag har ju en hobby. Jag spelar ju dator också till exempel. Det har jag gjort det sedan jag är 10 år gammal. Och det har ju format mig väldigt mycket till den jag är idag. Och liksom så här, om jag skulle ha en tjej som säger, alltså du kan ta ifrån mig detta, men jag kommer antagligen bli en helt annan person. Jag kommer inte vara den personen som du blir kär i längre, för att du tar bort min absolut största hobby liksom. Du kan göra det om du vill, och jag kommer acceptera om du gör det till en viss grad, men du kommer inte heller se samma person längre som du såg. Och jag menar, alla måste ha sin egen tid. Alla måste få ha sin liksom hobby. Och då är det viktigt att ha någon som faktiskt kan tillfredsställa sig själv. Alltså, ja, men ha någonting att göra. Någonting liksom, om det handlar om att sticka fucking strumpor, så gör du det. Men alltså, man måste ju ha någonting utanför sitt förhållande också, som liksom skapar tid och skapar andrum hos båda parter liksom. Mm. Det tycker jag typ en, alltså finns inte det, så kommer förhållandet inte hålla. Nej.
Man måste kunna vara själv, som du säger. Och vi är ju väldigt vana vid att vara ensamma. Så för oss är det något att hitta någon som inte kan vara det, blir oftast väldigt problematiskt, för att vi är så vana att vara det. Och nu vill den här personen vara med hela tiden. Det liksom går inte riktigt ihop, utan man måste kunna ha sin egen grej som driver den framåt. Men det är svårt att hitta drivna personer, tycker jag. Som har allt andra också, ja. Ja, för att alltså, visst, man vill ha någon som är driven, men vad är nästa egenskap som jag söker? Ja, någon som faktiskt kanske är genuint snäll, som bryr sig om mig, som tycker om mig, alltså inte... Som är, även fast man är driven, som vi sa, så kan man inte vara helt ego heller om ett förhållande ska funka. Jag har testat, det går åt helvete varenda gång. Det går liksom inte. Det måste finnas där ge och ta liksom. Ja, verkligen. Ja, det är sant. Fäller nästan en tår här. Ja, det var väldigt vackert. Har ni lagt märke till detta? Ja, jag tänkte fråga om det sen. Fan, nu ser jag knappt det här. Ja. Kolla här då. Eller vad säger jag? Att det är loggan. Ja, nu ser jag. Ryggen är snyggast. Vad står det nu, Mackan? Mistake. Står det någonting? Det står a mistake is success in progress. Mm. Alltså med andra ord att man lär sig av sina misstag. Man lär sig göra rätt. Man lär sig vad man ska göra istället. Mm. Ja. Och det är typ någonting som jag faktiskt tycker är typ bland det viktigaste som jag har typ så här tänkt ända sedan man började träna. Alltså att man har gjort misstag efter misstag efter misstag i träningen, och till slut så har man lärt sig vad som faktiskt funkar. Och det är ju typ så här, det är så det funkar. Alltså man lär, alltså gör jag ett misstag, då vet jag vad jag inte ska göra nästa gång. Till exempel. Så tyckte det var en bra quote. Den är bra. Men Martin, på tal om träning och så, vilka har du som idoler och liksom ser upp till i dagsläget? Finns det några speciella? För jag kan ju tänka mig ungefär vart det går. Men absolut. ja. Nej, men jag ska vara helt ärlig, senaste veckorna jag har typ knappt kollat så mycket på bodybuilding. Jag har kollat lite väldigt övergripande, typ lyssnat lite på förvårdets podd. Jag har inte kollat så mycket träningsvideos, men man har ju sina perioder. Så nu fram till Arnold, då kollade jag extremt mycket på Brett Wilken. Det var intressant att följa. Och så är det ju med de flesta träningsdieterna hos atleter. Särskilt på höga nivå, kan jag tycka. För det är någonstans det man strävar efter. Men sen har jag även kollat mycket på, som du också har gjort, mycket Luxando, men även mycket Dallas. Det är alltid kul att kolla deras gamla klipp och liksom bara höra dem prata om livet. Och jag tycker det är Luxando pratade mycket om det, och mycket av det han sagt har verkligen hjälpt mig liksom med min träning. Sätt att se vardagen, typ, jag vet någon video han berättade om liksom att din träning, men framförallt nu på det, ska aldrig gå över folk i din omgivning. Och jag tänker så hela tiden. Om vi säger bara att jag är hungrig, jag har inte fixat mat. Det ska aldrig gå över någon annan i omgivningen liksom. Det är mitt fel att jag inte fixat mat liksom. En sån enkel grej. Och så applicerar jag det överallt. Ja. Så att, ja. Bland annat i alla fall. Luxando, alltså den gör alltid ont. Ja, det är så jävla sårigt hela alltid. Alltså. Jag kan inte släppa det riktigt. Han måste ha haft så jävla mycket så här inre demoner som han inte har... Alltså... släppt ut, han som har knappt upp. Alltså jo, Ben som är hans bästa vän har ju vetat om en del, men fan, det är synd att det ska bli så liksom, att man liksom väljer den och går den vägen, speciellt när man har barn också. Ja, och det, ja, fy fan. Ja, det är barnen jag tänker mest liksom, fy fan. Ja, det är det jag sa. Man ska ju, alltså det är såklart alltid sjukt sad när någonting sånt händer, men det finns ju ett större ansvar som man har när man har satt någonting till världen också. Mm. Som man kan inte alltid ta. Det är ju en väldigt självisk grej att göra. Och när man kanske har det ansvaret, så fan, alltså det ska inte hända. Nej. Man blir ju på något sätt någon beskyddare liksom över någon liv liksom. Så. Men man vet ju aldrig.
Alltså, det är ju ingen annan än han som kan sätta sig in i de tankarna som har skett heller. Så att, fan, det är... Nej, det är jävligt synd. För att alltså, jag kan inte komma på någon som är typ så här mer entertaining att kolla på i den här branschen än typ vad deras videos eller deras podcast var. Jag tror det är samma sak att du också gjort det, Ludde. Du har också lyssnat om dem säkert 3-4 gånger. Mm. Ja, det har gått en del timmar där. Med all rätt. Ja. Ja, fy fan. Jag har en så jävla tydlig från deras podcast. Det var typ när han och Fouad började snacka om off-season sex. Ja, jag tror jag känner igen det. Ja. Ja, fy fan. Luke han sa att han älskade att sätta upp speglar så att han kunde se när han drog en halv vakuum och stod och pumpade på liksom. Ja. Oh yeah, goddamn, I'm fucking looking good, man. Ja, det är just det. Jag har faktiskt en fråga om det. Okej. Okay. Vilken är den bästa sexställningen för den maximala muskeltillväxten? Alltså... Jag tänker på riktigt nu, jag tänker missionären. Tänk att du står över och lutar dig så att du får lite så ab, du måste så här flexa absen. Samtidigt så jobbar du med gluten liksom. När du är där så det blir liksom en hip thrust. Ja. Men får du inte bara ut mer av att bara dunka doggy hela tiden? Nej, för det är så här osammanhängande rörelse, det blir liksom så här, du bara du står där alltså så faktiskt. Alltså vad ska man tänka efter det, när man har fått absolut mest så här typ så här, alltså för typ så här kramp i magmusklerna, det är ju typ från alltså den du pratar om Ludde, fast alltså det säger att man har typ en sänggaveln man har, alltså ha sänggaveln att hålla i liksom så att man är stabil. Alltså, är det favoriten? Den är bra. Man jobbar själv. Liksom man kan själv bestämma takt. Man kommer djupt. Och ja, nej, den är fan bra. Men vanlig standard missionär, det är ju rätt tråkigt. Mm. Jag håller inte med. Men du är så sensuell. Ska titta i ögonen. Titta i ögonen. Alltså så här, du kan jobba bort händerna. Du kan liksom så här kyssa nacken. Bita örat. Bita läpparna. Ja, men det är en bra början. Du är där. Och så kan du liksom, du kan jobba upp ett ben. Du kan jobba upp bägge benen. Du kan trycka ner benen. Du kan separera benen. Du kan göra mycket i den positionen. Du kan göra så att du sätter fast i hänggaveln och bara pounda på. Så aldrig ser ut. Det finns mycket i den positionen. Du ser alltid till att lägga liksom kudden under rumpan, ländryggen. Alltså det finns mycket att jobba i den positionen. Jag väljer missionären alla dagar i veckan. Mycket potential, ja. Men alltså det är faktiskt en om man ska alltså fan det, du vet så här, det känns jävla tråkigt egentligen att säga det, men det är faktiskt jävligt alltså underskattat. Även om folk bara men fan vad tråkigt. Ja, men du kan göra så mycket med den. Vad kan du göra med typ doggen mer än stå där bak? Du kan inte göra så mycket mer. Nej, det är om du så här börjar trycka ner eller typ lägga någon kudde där också. Nej, men det blir inte samma variation. Nej, men och sen blir inget att kolla. Visst, det är en vacker utsikt att kolla där också. Men det är inte samma som att liksom kolla en tjej ut in i ögonen på samma sätt. Liksom. Nej. Det blir annorlunda. Eller vilka pluspoäng du får nu. Ja, fan, vi får en guldstjärna där. Det är ju så, grabbar. Ja. Ja, för fan. Ja, Martin, vad väljer du då? Det är jag håller med där med missionären där, liksom. Det går alltid hem, liksom. Man brukar ju börja. Det är så jävla mycket man kan ändra. Jag menar, ett ben, som två Lube ben. Sa, man kan ju verkligen ta det åt vilket håll man vill, liksom. Och, men klassas missionären som om du... börja missionären upp med benen och sen så tar du båda benen och drar åt sidan, men hon ligger fortfarande. Nej, jag vet. Alltså, men vad heter det? Överkroppen ligger fortfarande rakt men benen snett. Och du står fortfarande i samma position. Ja, men det blir ju en annan. Jag vet inte vad den heter så. Ja, det blir någon annan mackan. Mackans. det blir mackans pound and ground. Front side pound. Ja, exakt. Hon har ett namn i alla fall.
Har du något mer, Ludde? Jag har ju det, men alltså, vissa av de här är så här. Ja, alltså jag vet inte, alltså, vi kan typ inte är de brutala eller? Ja, verkligen. Alltså, det är så här att vi ska liksom ranka och hålla på och det känns vadå? Inte så här, ranka alltså. Vadå? Ja, ja. Det här. Oh. Vi rankar den här. Ett. Du, var är min Ignite-mannen? Vadå, du har ju fått den eller? Nej, jag fick protein. Men, jaha, ja, men då fixar jag det imorgon. Också. Det var jag behov också. Skicka ett Amino och Ignite samtidigt. Snöstormen, oh, fuck it. Ja, det kommer. Det är lugnt. Okej, okay, den här kan ändå vara lite rolig. För att, jag vet inte, ni kanske kommer behöva tänka ett tag och det behöver jag kanske göra också. Berätta om ert pinsammaste ligg. Mm, det har jag nu berättat om. Du vet det med ja. Kondomen. Ja, just det. Ja. Okej, okay, vilka... Ja, här, den här har vi, vänta. Vad är det med ett finger i röven som gör att man känner sig frälst? Utveckla gärna. Det är bara ja, du jag vill gärna höra det. Jag vill också höra det. Martin, har inte du... Du känns som att du har liksom... Jag brukar ju inte hänga så mycket där som du i alla fall. Du gör inte det. Är du... Men han sa bruka. Alltså det var ju inte ett definitivt nej i alla fall. Det var inte ett ja eller ett nej, nej. Men Lurie, du får gärna berätta. Men alltså, det är något som måste upplevas liksom. Ja, ja. Ni vet, man vet liksom inte hur en 300 kilo squats känns förrän man har gjort en 300 kilo squats liksom. Ja, det, makes sense. Det är något som men ja, på riktigt, alltså på riktigt, görs det på rätt sätt, det är den bästa orgasmen man kommer ha. Jag säger det, det är bara fact liksom. Fick du det? Ja. Det är den bästa orgasmen jag har. Du fick det alltså, varje gång. Ja. Alla har varit lika bra. Ja, vad är det som händer så här eller alltså så här i din röv? Varför ska du alltid börja applicera fingrarna? Det blir hela handen. Det ska liksom det ska jobbas på rätt punkter liksom. Ludde, han vill ha en hel nerv. Och sen så ska nej, det helst det, jobba fram och tillbaka, fram och tillbaka, nej, fram och tillbaka. Nej, det finns två olika sätt att göra det på. Berätta. Antingen så ett finger på liksom the G-spot. Och då pratar vi bara ett finger, och ett kvinnligt finger, inte ett manligt Ludvig finger som ser ut som kött, liksom som en korv som skrinner. Det vill inte. Utan det eller vet du hur en sån här bullet vibrator ser ut? En. Vänta, jag hämtar. Öppna skafferiet. Nu tar han fram storlådan. Ja, nu får vi se. Allt är bäst. Verktygslådan. Nu ska vi se. Ja. Om är det till jobbet visar han gubbarna. Alltså jag tycker att alla som lyssnar på detta på Spotify bör ju gå in och kolla liksom på YouTube istället. Det är så jävla mycket roligare. Vad väntar ni på? Liksom? Det här är en bullet vibrator. Jaha. Alla tjejer. Ja, ni fattar vad du menar med bullet i alla fall. Ja, de är liksom den här har de i handväskan. Ser ut som en läppstift, så jag menar det syns ju inte. Ja, den i alla fall. Den är nice liksom, bara för vibrationen skull. Vadå, stoppar upp den i röven? Inte jag. Men någon annan kanske gör det. Har du testat den när du typ alltså runkat själv? Nej, inte den. Jag har testat den när jag håller på själv. I din röv? Ja. Oj, oj, oj. Vilken jävla legend alltså. Ja, vad fan måste testa sig fram. Okej. Har du satt upp en sån här alltså satt upp en sån typ en dildo på väggen i duschen och nej. Nej, okej, okay, då tog så långt. Så det är väl nästa steg då. Ja. Nej. Efter så långt känner jag inte att jag kommer vilja. How to peg yourself. Nej. Ja. TikTok. Nej. Ja, nej. Fan, det har varit en skitbra video. Ja, men Mackan, då kan du göra det. Ja, fan. Jag använder inte TikTok längre. Det är fan ingen bra app för mig. Jag tänker nog, jag ger upp där snart också.
Ja, det är lite jobbigt alltså. Men det känns typ som att den är så random. Alltså, du vet så här, du kan ha 100 000 följare på TikTok, men det betyder inte att det skulle du ha 10 000 äkta följare på Instagram, så hade det varit mer värt, fattar man? Jo, ja, så är det ju. Det är samma sak med typ, vad heter det? YouTube och sånt där liksom. Mm. Ja, ja. Alltså YouTube-subscribers är ju mycket mer värt än typ en Instagram-följare. Så likadant TikTok är ju ännu. Det är därför jag inte fattar de som har typ så här 10K som vill ha sponsorer och sånt skit. Nej. Jag fattar inte det. Alltså du kan ha så jävla röta och liksom få en video som kan få säg 2 miljoner views, och så är det en helt random video. Den är inte, alltså det handlar inte om någonting om dig själv eller vem du är, någonting. Det är bara en helt random video som råkar trendas. Får 2 miljoner views så får du typ 10 000 följare för att det är random folk som från alla länder. Mm. Och så, alltså tror de att det betyder? Nej. Ja, det är därför marknadsföring på TikTok är väldigt dåligt. Det, alltså det är inte dåligt, men du får inte de som vill handla av dig. De vill ju ha en produkt. Okej, okay, jag likar den, så går jag vidare och glömmer bort den liksom. Efter 3 swipes liksom. Alltså det kommer typ alltså hur många som helst varje dag. Tja, har 10 000 följare på TikTok. Samarbete, frågetecken. Och så är det typ någon som inte knappt ens tränar. Alltså som verkligen inte har imagen som vi vill liksom visa utåt heller. Nej, nej. Det kan jag tänka mig. För jag menar, alltså någonstans, jag menar, vi kan ta ett exempel. Vi har haft alltså någon som har säg 20 000 följare på TikTok till exempel. Haft en kod i typ nästan ett år liksom. Och genererat typ 5 gånger. Alltså. Och den personen postar inte någonting, eller? Eller gör han det? Jo, alltså eller den personen postar ju om alltså produkterna och sånt, men alltså inte. Följarna hade ju ingen tillit till den personen om någonting, för att det alltså gjorde så här samarbeten med typ allt. Alltså det är också någonting som så här är sjukt viktigt, och jag har sagt det. Alltså du vet, det är många unga killar, ni är unga. Jag har alltså också liksom varit ung. Och jo. jag är ung, men alltså så här, när man var typ så här 19 år, 19, 20, 21 liksom. Och man bara, jag hade egentligen bara tur att min första riktiga sponsor var ju Aldrig Vila, som jag sen jobbade för. Men vi har en fråga om det. Alltså, Aldrig Vila, vad är det nu? Det är Micke Holstens. Är det kosteskott också då? Ja. Är det kläder? Ja. Vill du ta den frågan, Mackan? Ja, alltså jag bryr mig inte så mycket. Jag kan svara på den lite halvt kanske. Okay. Ja, det är en som har frågat. Jag har fått den frågan 10 gånger när jag har lagt ut också i föregående episoder. Men så, alltså jag känner typ så här att alltså, finns inget att säga. Det finns typ ingenting att säga. För från min sida så finns det inget alltså, agg eller någonting. Och det var jättetydligt från första början hur det skulle sluta och vad som helst. Och jag menar, nu så till exempel, vi säger att Micke han lanserade Pixel. Och alltså jag och Micke var polare sen typ 5 år tillbaka och spelat WoW tillsammans så mycket som helst och spelat massa spel och varit på samma Discord hur länge som helst och jobbat tillsammans och så vidare. Och sen när vi gick skilda vägar så liksom, ja, från min sida var det absolut inga problem. Och nu när han lanserade Pixel så gick jag in, köpte 2 stycken flak vid lansering för 1000 spänn bara för att stötta hans lansering. Och skrev till honom grattis, bla bla. Inget svar tillbaka. Nej, fy fan. Så ja, inget tag. Absolut inte. Och jag önskar honom all lycka i världen. Men vissa ser saker och ting helt olika. Och vill inte gynna folk någonting. Om inte man själv gynnas av det. Så att det är tråkigt att se att, liksom, ja, att det kan vara så. Men det så känns är livet som ibland. Att det finns flera relationer. Innan där, jag vet att Johan och William har pratat det också, att de vissa blir jävligt infekterade, vissa relationer, direkt när något, alltså det kanske är vad som helst, att nej, nu höll inte jag med om vad den här personen sa, så nu slutar jag följa den här personen. Typ. Det kan vara minsta grej liksom. Och du vet, jag tror att till stor del handlar det om att folk har fett stora egon. Enorma egon. Och jag tror att det är,
jag har ett ego också. Jag säger inte det. Jag har också ett ego. Till viss del. Men jag har ändå lärt mig, tror jag, att inte ta allt som sägs. Eller direkt när någon säger något som jag inte håller med om. Personligen mot mig på något sätt. Och säger jag att nej, men det här är inte optimalt när det kommer till det här. Du kanske inte håller med mig om det. Men det är liksom inget, det är ingen attack mot dig. Nej. Som person eller individ på något sätt. Utan det är bara min åsikt när det kommer till det här. Utan det är inget som är riktat mot dig på något sätt. Och samma sak om jag läser något som inte jag håller med om. Många gånger är det också så här. Ja, man får väl tycka så man vill. Jag har ingen åsikt att tycka till om det. I vilket fall som helst. Men jag kommer inte sluta följa någon för att någon skriver något som jag inte håller med. Det är så sjukt. Jag, alltså för länge sedan så hade jag en sån här app som man kunde se typ så här, vilka som för, alltså om typ vilka som avslutade slutade följa en, och om man följde tillbaka och så vidare och så vidare. Nu har jag inte haft det på typ 2 år, men alltså jag har aldrig fattat, du vet, så här, de som så här slutade följa en. Alltså jag har aldrig slutat följa någon bara för att den personen har slutat följa mig. Alltså jag tycker det är så jävla löjligt. Jag bara, jag tycker fortfarande om dina inlägg. Varför ska jag sluta följa dig bara för att du slutar följa mig? Och sen så ibland så är det helt random också, så här, någon som har följt den hur länge som helst, svarat på hur mycket story som helst och liksom man har pratat, sen så bara en dag så den personen slutar följa en helt utan anledning. Jag bara, fan har jag gjort liksom? Men jag har ju mitt konto som privat. Ja, men nu och, idag. Ja, och grejen är att när jag vet inte varför det har blivit så här, men på min Instagram ibland så har folk skrivit till mig och sagt, men varför har du plockat bort mig? Och jag har inte plockat bort dem från, alltså, folk som följer mig. Men på något konstigt sätt så följer de inte mig längre. Jag följer dem, men de kan inte se vad jag lägger upp längre. Och då undrar de, varför följer du mig men du har plockat bort mig som följer? Men det hände för några dagar sedan också. Och jag har inte heller koll på liksom, folk som avföljer mig. Utan jag följer dem som jag vill följa, och avföljer någon så... Ja, följer dem för att jag tycker att de är intressanta längre. Eller irriterande, typ. Ja, irriterande. Ja, det är något som jag gör mycket. Alltså, jag tar bort så jävla mycket kommentarer. Jag plockar bort så jävla... Jag är riktig jävla liksom rysk, alltså diktator. Vet du vad, alltså jag gillar vad detta går. Detta kommer bli nu, vad stör du dig på, bla bla bla. Detta kommer bli bra. Ja, men jag plockar bort, alltså direkt, om inte jag vill ha din dumma jävla kommentar, för jag tar inte bort om det finns någon logik bakom dem, eller de är bra, eller om de är skrivna på ett bra sätt. Men skriver något som bara är taskigt eller idiotiskt, då ryker du. Troligtvis är du blockad också, för att du är dum i huvudet. Och jag skiter i, jag bryr mig inte. Jag vill inte ha de kommentarerna på mitt fucking kommentarsfält. Och det är därför jag har granskning av kommentarer på TikTok, för där är det helt jävla otroligt kaos. Och det är fucked up också egentligen för mig, alltså. Ibland så blir det så här, min polare skrev bara, när jag la ut någonting med, jag körde tricep push, han skrev han, jäkla vilken hästsko. Och då jäkla, då var den en granskad kommentar plötsligt. Och sen kom det någon annan liksom, när de skriver, fan jävla hormontroll typ så här. Ja, då kommer det med. Alltså, jag fattar det, vad konstigt. Alltså, den är ju ganska BS egentligen. Men TikTok är så jävla weird, för den appen, det kan bli... hur som helst med, alltså, vad som kan trenda och hur mycket views du kan få. Du kan ha views, du filmar din tumme så får du 100,000 views. Och sen så gör du en informativ träningsvideo så får du 100 views. Alltså det är så jävla weird. Och sen så är alla anonyma i princip på den appen också. Ja, jag stör mig på det alltså. Så det är alltid någon som skriver kommentarerna också som är värst. Ja. Det är bara massa trolls där. Och sen så finns det riktigt jävla dumma jävla som tror att de har någon auktoritet på den appen också, som alltså är helt efterbliven. Alltså, ja, alltså hur kan man säga att man är ute efter att liksom gynna bodybuildingkulturen och sen bara fokusera på att stimma sönder 15-20-åringar totalt, så de blir helt jävla sönderstimmade i hjärnan och tror att det ska vara bra för bodybuildingkulturen. Alltså det är vissa är så jävla dum så det är fan helt sjukt. Man får ju alltid kolla lite efter. Det är verkligen en app bara för content. Alltså så här,
för att videos ska slås och få mycket visningar. Och sen så gör man lite vad som helst för att få de visningarna. Men nej, jag vet inte. Jag tycker att ja, men där är ju Instagram liksom så jävla mycket bättre. Men sen så, jag menar, TikTok kan jag fastna på länge. För att alltså, ofta det så är, ja, alltså det finns ju riktigt så här guldklipp, verkligen. Alltså scrollar du typ 3 gånger så kommer det alltid, ja, ett riktigt bra klipp. Sen scrollar du ett tag till, sen så, alltså det kommer alltid riktigt bra klipp också. Mm. Så, ja. Men jag fattar inte, alltså så här, jag har haft en diskussion förut också, att folk tror att de har rätt att skriva vad de vill på sociala medier. Mm. På mitt jävla sida. Och det har du fan inte, för jag är diktator där. Det är min jävla sida. Jag bestämmer exakt vilken jävla information som kommer upp på den sidan. Sen, du kan skriva vad fan du vill på din egen sida, men inte i mitt jävla kommentarsfält och mot mig, för då ryker du. Och det går fort, du vet, jag har varit med så jävla länge. Jag har fått så mycket skit genom alla år. Det är bokstavligen, jag klickar på din jävla profil och sen klickar blockera. Och sen är du blockerad, så ser jag aldrig dig eller ditt äckliga konto mer på mitt feed. Ja, jag hade en sjuk för det ett tag sedan. Och folk skriver, många skriver grejer bara för att jag vet, för att få mig fucking pissed. Alltså de kan ta upp samma grej om och om och om och om igen. Alltså ställer du samma fråga tillräckligt många gånger, då kommer du bli bockad också för att du är dum i huvudet. Så, tack och hej. Ja, det är sant. Nej, men jag hade en snubbe som var lite psykopatisk. Han skrev typ att, eller han taggade mig i ett inlägg, han hade skrivit massa grejer bara, och polisen håller koll på det och så. Och jag bara okej, okay, det är lugnt. Han skrev så här, du borde kanske byta gym för polisen håller koll på det. Då skrev jag, alltså det är lugnt, jag klarar mig. Jag är nog kvar ett tag till liksom. Och då vet det, sedan några dagar senare så taggade mig ett inlägg där det var någon som dog på grund av att han hade tagit extremt mycket steroid. Och bara, ja, akta så inte sluta upp så här, något sånt där. Ja. Typ något sånt. Alltså jag bara, vad fan. Alltså, så, du vet såhär, folk är, det är också en stor anledning till att varför folk liksom, eller många inte kan, alltså utvecklas själv, för att de fokuserar så jävla mycket på vad alla och andra håller på med och vad de tror att de exakt gör och har förutfattade meningar, istället för att fokusera på sin egna jävla skit och sin egna träning och faktiskt, du vet såhär, göra någon nytta, istället för att bara stå och göra någon, alltså halvdan jävla träning, halvdan jävla kost, och sen stå där som ett jävla fån och säga, ja men det funkar inte på mig det här. Nej, men du gör det är inte så konstigt heller. Och så står man där och pekar på alla andra istället, att de gör si och så och tar det och det och tror att det skulle vara någon så här magic pill liksom. Alltså, kan folk bara stay their fucking lane och göra sitt, alltså så här, sköta sitt egna liv istället. Ja, exakt. Sköta dig själv för fan. Så jag fattar inte. Liksom, folk ska så här, vara i alla andras liv alldeles för mycket. Och det är därför liksom, de inte tar sig någonstans heller. Det är liksom människor som nöjer sig med hur deras liv har varit sedan de gick ur skolan, och sen så lever de så resten av sitt liv och så är de bittra istället. Ja, stör sig på alla andra liksom. Typ så ska jag bara, eat less carbs. Jag bara, men jag ska inte dieta, dumma igen. Eller så här, vad fan är grejen liksom? Ja. Skit i det. Förresten, nu när vi körde hem så åkte vi in på gymmet Uppsala. Ja, du åkte gymmet Uppsala. Och sen ja, så men vi var där i en här. Vi hade bottom hem, jag skulle hämta hunden också. Ja. Men så vi körde till Baxla armar lite snabbt. Men i alla fall, alltså, har ni varit där? Ja, jag har inte tränat så mycket i Stockholm, bara på gymmet där källan, vad heter det? Ja, ni fattar. Men alltså, gymmet i sig är riktigt nice. Men alltså, vad är det med typ så här, alltså generellt i Stockholm, folk och, alltså jag vet inte, är folk bara nonchalanta som fan eller? Alltså står typ så här, kastar Victor överallt, tar inte undan efter sig, gör ingenting, står och bankar i allting. Alltså det är så här, det är typ som att de tränar på ett gym som är, har riktigt hög kvalitet, men de bryr sig inte ett skit om det skulle gå sönder liksom. Alltså jag kan störa mig så jävla mycket på sånt. Ja, det är lite konstigt. Det har
det är ju en liten lekpark för influencers. Så att... ja, men jag vet inte. Alltså, det är så här, no, alltså var så nonchalant och liksom inte... Ja, men så här, gör ett giant set på 4 maskiner samtidigt och sen inte ta undan efter sig. Alltså... vad är det för liksom gymetikett eller om man säger? Vett och etikett existerar inte. Nej. Det är en sån policy på där jag gymmar att du plockar upp vikten, annars kan du inte, får du inte vara kvar liksom. Nej, precis. Alltså, när jag tränar nu. Riktigt nice. Alla, när folk kommer in säger man hej och alla säger hej tillbaka. Mm. Tänk er det. När någon drar då säger den hej då. Alla säger hej då tillbaka. Mm. Alltså kan du tänka dig den nivån på liksom. Det är ju känsla. Familjär. Det är känsla på riktigt, ja. Jag sa det till Tuva idag, jag bara, fy fan vilket bra gym. Men det känns, alltså jag skulle inte vilja träna här för atmosfären suger. Ja, nej, den är sämst. Alltså den är, jag tycker inte någon av gymmen har den känslan. Inte som jag har varit på alla fall. Ja, jag kan inte komma in i fokus. Det är helt omöjligt. När man tränar man i Stockholm, alltså typ Pro Gym eller Delta och de är ju... det betyder mycket bättre. Alltså själva känslan i gymmet liksom. Och den är rätt viktig. Sjukt alltså, viktig. Ja, jag tar inte mina set så långt som jag kan. Alltså om inte jag känner att jag har den känslan. Jag vet inte, nej. Jag vet inte, jag tränar hellre på typ det satsgymmet jag tränade på förut än gymmet. Ja, jag har bara testat det första. Och Uppsala. De andra har inte testat. Mm. Nej, det är Stockholm är ju... Där är ju en viss känsla, den som du menar, Martin. Den är ju källan, liksom. Jo, men alltså... Det är nog inte ett favorit. Jag tror att det finns bättre där. Jag skulle vilja testa Delta eller Pro Gym. Jag skulle gjort det sist, men det blev där istället. För det var så sent och ingen personal, ni vet. Mm. Jag fick, ska vi gå ut på den här sista frågan här, för vi har hållit på nu 2 timmar. Åh jävlar. Ja, men det kan vi göra. Dags för Ida. Den är rätt lång. Den kommer säkert leda oss vidare på flera grejer. Men nej, men den är seriös också faktiskt. Okej. Okay. Jag la upp ett bicepsinlägg som referens för den här frågan då, för inte så länge sedan. Och jag vet att Martin kör något liknande. Min fråga är om du progressar vikt eller reps varje pass, även på biceps. Tänker att det borde vara svårt att göra progression så många gånger per vecka om du tränar 4-5 gånger och gör liknande med triceps i så fall, vilka övningar. Först och främst så har jag 2 rotationer på bicepsövningar. Alltså att jag kör vissa liksom 2 övningsval på ena passet och passet efter kör jag 2 andra övningar. Och sen så, bara för att jag progressar vikt i det här passet betyder inte att jag ska slå den här vikten på det här passet. Utan det som det gör det är att jag ska slå den här vikten när jag har gått en vecka. Eller när jag går tillbaka till det passet, om man så menar. I rotationen, när rotationen börjar om typ. Exakt. Så att det passet och de vikterna jag har lyft i det passet är de jag ska slå det passet. Och sen att jag har samma övningar senare under veckan i ett annat pass betyder att jag ska slå dem i det passet när det kommer tillbaka. Det är olika varför fatig. Är det så? Exakt. För att vi har genomgått olika övningar genom passet som har brytit ner muskeln till olika liksom. Sen så är det viktigt att folk förstår också att alltså det är annorlunda att progressa i typ biceps än vad det är alltså i typ rygg eller ben eller så. För att det är en så pass liten muskelgrupp. Alltså, såklart så ska man ju progressa i det, men det är inte alls i samma utsträckning som du kan göra i typ en stor muskelgrupp. Nej, men alltså grejen är att du behöver inte göra så mycket progression. Alltså, vi kan snacka ett halvt kilo, ett kilo. Ja, det är jättemycket i biceps. Ja, och du kan jobba där. Alltså du kan jobba där jävligt länge. Mm. Och sen till exempel när vi inte kan, vi säger att det tar stopp. Vi tar stopp om 2 eller 3 veckor. Okej. Okay. Vad gör vi då? Ja, men kanske vi lägger in ett superset på det för att progressa det vidare. Ja, eller någon annan intensitetsmetod, vad som helst egentligen. Ja.
Så det finns vägar att gå under rätt lång tid innan du kommer behöva byta ut övningen komplett, tycker jag, i det mesta. Du kan gå väldigt länge om du har skallen för det. Liksom. Ja, sen övningsval är viktigt. Alltså. Oh ja. Ja, ja. Jag har ju börjat, alltså det här som ni kör nu med typ, eller du Ludde, jag vet inte om Martin också kör biceps hela tiden, men nej, jag kör nästan tvärtom. Jag ska börja applicera det på benpassen med biceps där. Förra året så körde jag ju i princip 2 set biceps på nästan alla mina pass. Det var typ jag vilade typ ibland, alltså, men typ om jag kör rygg eller ryggbiceps, då vilar jag biceps nästa pass. Och sen så kör det varje pass fram tills det är det igen. För att jag kopplar in så mycket biceps på mitt ryggpass ändå. Eller alltså, inte, du fattar vad jag menar. Alltså inte medvetet. Ja, jag karvar inte åt dig. Nej, okej. Okay. Men... jag trodde det också. Jag tänkte, jag, fan... jag tänkte typ att du tyckte att jag var efterbliven som kopplade in biceps i ryggträningen. Nej, men... så, ja, så... men då tar jag typ den... men typ en curlövning eller maskin som jag känner att jag får absolut bäst kontakt i, som jag fortfarande kan progressa mycket viktig, och sen så kör jag en standard liksom variant av hammer curl, that's it. Det är typ de 2 övningarna som jag kör. Mm. Jag kommer långt på. Men det är, alltså, det är viktigt att folk, alltså, tränar liksom brachialis. Det är liksom alltså good luck att få liksom en tjocklek i bicepsen om du inte gör det. Eller, mm. Det, tror du inte att vi får mycket av det när vi drar då? Alltså inte, jag tror inte du får den stimulin från dragövningar som krävs för den stimulin i tjockleken i bicepsen. Jag dragrämmar alltid också, och jag brukar alltid dra liksom med den här delen av handen liksom. Kör ni tummen över eller kör ni... Typ, jag kör alltid suicide tummen. Ja, du kör alltid tummen över. Nej, alltså suicide. Eller så här, ja, så tummen över. Ja, jag kör alltid också. Ja, men ni fattar vad jag menar, så att man ska förstå hur man har tummen liksom. Ja. Det blir skönare att dra på det sättet. Ja, du drar ju på automatik mer med armbågen. Så att... Kör ni så i pressa också eller? Ja, det. Ja, det är så jävla skönt alltså. Mm. Nej, men det gör jag också. Ja. Vad skrattar du åt, Ludde? Nu måste du belysa ämnet. Ja, men okej. Okay. Fan, fick jag mer. Alltså, det är bara... Du fattar inte. Ja, här. Alltså, den här blir ju liksom... Den här kan ju vi omöjligt svara på, men nu kommer vi ta den ändå. Hur kan man ta reda på vad man har för skada, som till exempel ont i ryggen eller axlar? Du får ju gå till en specialist, ja, till exempel en kiropraktor, och kolla vad det kan bero på. Oftast, till exempel när jag har haft ont i min hand eller i min handled eller armbåge, det är ett problem som sitter i ryggen. Det är liksom en kedja i hela kroppen. Det är liksom allt mycket sitter i ryggen, men det är ju bättre att gå till någon och kolla vad specifikt du har för problem. Oftast där, så är stället och ont är bara, alltså, där kroppen signalerar. Alltså det gör ont, men det är problemet som Ludde säger sitter någon annanstans. Många gånger är det så. Mm. Och det jag tycker har funkat bäst för att, jag har fått kommentarer om det också, men att stretcha efter varje pass är guld för mig. Jag alltså står bakom det 100%. Jag vet hur jag känner när jag inte gör det jämfört med när jag gör det. Mm. Det har verkligen gjort stor skillnad. Jag vet alla som har haft problem, typ börjat få problem med biceps, att de känner en så tight känsla, att de har ont i armbågen och börjar stretcha biceps efter varje pass. Alla som har gjort det som jag känner har slutat få ont i armbågen. Mm. Ja, men armbågsont, kommer du höra när vi kör knäböj? Det är 100% för att min biceps var överansträngd. Alltså jag gick ju konstant med pump i biceps. Överansträngd, alltså, tight. Bara höger. Men sen så mycket ryggproblem. Ja, tänkte säga. Ja, kan vara. Fan, jag skulle sagt vänster, tusen. Ja, hur du bort det. Men mycket ryggproblem, det sitter ju oftast i typ gluteus, hamstrings eller vader. Alltså det är, jag skulle säga väldigt ofta är att man har underutvecklad rumpa, tyvärr.
DL, ja, många gånger, och även dålig core och hållning. Ja, alltså anta, vad ska man säga, om du typ har ont i ryggen så måste man ju tänka, ja okej, okay, antagonisten, alltså magen då, bålen, är den utvecklad? Nej, mm. Nej, då kanske det är också ett svar, precis som Löde sa. Man måste alltid tänka antagonisterna att de ska vara typ likvärdigt vältränade. Ja, exakt. Och det är bästa sättet att komma åt det. Vad säger du? Plankan. The sex plank. Ja, exakt. Gör den för jävlar. Okej, okej, ska vi gå ut på den här då? Efter jag fick den. Den här. Vad är den sjukaste porren ni har kollat på? Och den sjukaste porren ni har kollat på som ni också har liksom... Get off on. Alltså att det blir, ja, precis. Så här... För att jag menar, det, alltså så här, ibland så har man gått in på typ existenslänkar eller någonting sånt som är helt jävla CP-skadat. Så man bara liksom har, åh vad fan är det här för något jävla? Och kolla, alltså helt brutalt liksom. Men alltså jag tror inte jag någonsin har get off liksom någonting konstigt. Alltså vad är det konstigt? Typ fake taxi. Ja, det nej, lägg av nu Mackan, nu ljuger du. Nej, bara du, bara för att du är ett sånt jävla troll här inne. Du är det där. Du vet att du har något riktigt mörkt nu. Jag är lilla kaninen. fuck, alltså, jag kollar på så mycket sjukt skit alltså. Som ja, du har kommit av välja, liksom. Nej, alltså jag har kollat på, men jag vet inte. Vad är det sjukaste? Det måste vara typ så här. Man har sett sådana animate porn typ. Det har jag aldrig kollat för alltså. Animate porn. Eller typ det eller så här. Vilka, ja, okej, vänta, så här. Vilken anime kollade du på som mest när du var liten? Oj, alltså jag kollade inte på någon typ. Nej. Men typ, gillade du Pokémon eller något sånt? Nej, jag gjorde inte. Jag var inte sån fan, men jag typ kollat på den pollen sen liksom. Jag tänkte precis tänka typ att du sökt på typ så här Pokémon adult version. Nej, ja men typ. Nej men, alltså, nej men man har ju sett riktigt sjukt skit alltså. Det har man gjort. Och, ja. Jag vet inte. Jag lyssnade faktiskt på en podcast. Var det? Det kan vara Bradley Martins podcast. Så snackar de om det, alltså typ så här att porr, det är fan inte, alltså det är inte bra för din hjärna att alltså egentligen kolla på. Du blir så sjuk, du får så sjukt skev bild. Jag har inte kollat på porr på jättelänge nu. Alltså fast sen så, ja, det har ju andra anledningar också, men alltså för att man inte behöver. Men men alltså, jag vet inte. Alltså allting känns så jävla mycket bättre i skallen när man inte gör, när man inte kollar på det. Nej men grejen är att varför, det här är största anledningen varför killar har svårt att kontrollera sig i sängen också. Det är för att man kollar på porr och man kommer till en bild. Alltså du kommer inte till den känslan du har i kroppen utan du kommer till det du ser. Mm. Så när du väl hamnar i en position och du har en naken kvinna framför dig vet du inte riktigt hur du ska hantera det. För att det enda du har blivit tillfredsställd av förut är vad du har sett, inte vad du har känt. Så det bästa du kan göra om du till exempel har problem att du kommer fort eller att du märker att du inte har någon kontroll över lilla man där nere, det är att inte kolla på porr och lägga dig i ett mörkt rum, blunda och fantisera själv och ta på dig själv och fokusera på hur det känns. Det är liksom... Sen en annan anledning också när du ändå är inne på det är ju att alltså när du kollar på porr så tror jag att alltså snittlängden som du typ så här håller på, det är ju väldigt kort. För du, eller alltså jag, så har det alltid varit med, jag skit. Alltså när du väl drar igång så... Ja men alltså då är det typ så här bara, ja, jag vill bli klar så fort som möjligt. Eller alltså jag vet inte. Alltså ja. Då blir snittlängden blir inte lång. Och sen så när du väl är i akten så de där 3 minuterna går ganska snabbt alltså. Mm. Och då har du ju vant dig själv med att komma efter 3 minuter för att du har kollat på hela jävla tiden. Så klart att din snittlängd sen kommer att vara samma sak. Så ja. Det, alltså, ja, kolla på porr länge. Ja, precis. Martin, har du något sjukt? Ja, jag vet inte fan alltså. Det brukar vara ganska standard vanligt, men det har inte varit så mycket liksom så här pallant liksom. Men
ja, vad fan ska man säga? Typ så här några roleplayish, jag vet inte. Det fucked up. Så här, och så bara, nej, vad fan håller jag på med? Caught by neighbor. Ja, exakt. Caught spying by neighbor. Nej, fy fan. Så jävla dumt. Jag kollade rätt nyligen på Pamela Anderson och Tommy Lees sextape. Det visste inte jag fanns. Visste det är inte. Gammalt. Ja, men det hade inte jag sett tidigare. Jag såg på den serien. Då var så här, aha, fan, de har gjort ett sextape. Då var jag tvungen att gå in och kolla på det. Såklart. Jag fan börjar bli sent. Nej, nu signar vi ut här. Nu får det räcka. Ja. Jag vill ha med Martin igen, för jag vill prata mer om träning med Martin. Ja, det var kul att vara med faktiskt. Det var sjukt. Se vad ni har för alltså, roliga ämnen att snacka om. Jag tror att vi tre skulle kunna snacka alltså, ren träningssnack väldigt bra. Mm. Vi har sjukt ganska, alltså, ganska likt tänk, men ändå alltså, kan, alltså, jag kan typ inte hålla med vad ni säger eller vad jag säger och det är sånt som jag tycker sånt är viktigt. Lite lika. Men vi ja, nej jag har pratat mycket med Martin när vi har kört lives ju. Ja. Mycket. Vi har kört lives två gånger. Och det har varit jävligt kul att snacka. Har ni fått mycket frågor? Ja, vi blir bombade där i liven blir. Man hinner inte svara alla. Det är så många. Nej. Jag gick in där var det första gången jag gick in. Ja, kanske. Ja. Ja, det är mycket man kan tycka är basic där som de inte vet, men då kan du tänka med hur mycket man kan snacka om. Alltså det är, du vet så här, vad vi tycker är basic, det är raketforskning för 80% av alla som tränar. Mm, typ. Hur äter man för att bli stor? Ingen aning. Kan jag äta nötfärs? Ja, det är klart du kan äta nötfärs. Alltså det är typ sådana frågor. Kan jag äta torsk? Kan jag äta pasta? Ja, men vissa kan man köra benpress? Ja, men det blir ju lite så. Det blir svårt att svara på vissa grejer. Du måste bara generalisera om det ska vara möjligt att svara på vissa grejer. Liksom. Mm. Annars är det bättre att låta bli. Men nu signar vi ut för fan. Jag nu kan vi det. Nu ska vi fan äta. Äta mat. Jag ska fan äta marabou. Vi går ut på den. Ja, ha det bäst. Ha det, hej.